Är vi klara? Klappa. Klappa. Vi tar en vers. Vi tar en vers, gör vi faktiskt. Vi börjar med den här igen. En mycket, mycket bra bok faktiskt. Det här är från april 1945. Skånska Dagbladet. 27 i fjärde alltså. 1945. De skriver så här. Nu efteråt kan man gott undra hur det kommit sig att Tysklands folk kunnat råka på sådana avvägar. Det tyska folket som stod på en hög kulturell nivå före nazismen. Det var känt och aktat världen runt för sin duglighet och sina insatser på snart sagt alla områden för mänskligt framåtskridande. Det erkännandet måste ges. Versaillesfreden var fruktansvärt orättvis och hård mot tyskarna. Den förberedde jordmånen för Hitlers nazistiska läror. Tänka sig. Kan det få ett syfte? Nej. Jag läser vidare. Han var en folktalare av stora mått och fick raskt massorna med sig. På deras axlar klev han upp till makten. Som diktator fullbordade han sin dröm om herrefolket som skulle behärska åtminstone hela Europa. Det råder inte tvivel om att han materiellt lyfte upp sitt folk så länge han undvek krigiska företag. Under tiden lyckades han få folket att genomsyras av nazismens idéer. Fostrat i dessa tillräckligt länge följde de honom utan motstånd i krig. Detta är sålunda också historien om en i vissa avseenden överlägsen persons hypnotiska makt över ett helt folks sinnen, men också om den fruktansvärda tragedi som därav följde när den avgudade ledaren förde sitt folk vilse. Ja. Dunsen. Kommer. Ja. Ja. Då är det piglördag. Och vi skriver den 11. Den 11 maj i nådens år 2022. Och så då är det dags för ett litet piglördagsmys. Ja, vad ska vi säga, Conny? Margot förlåter, ja, det är därför Bojo är här nu och uttrycker solidaritet med Anderssonskans på Harpsund. Ja. Vi tackar som vanligt för allt ert benägna bistånd, och som du märker så går det hyfsat just nu. Det gör det faktiskt. Ja, det gör det. Och stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupade på Konrope. Tack för att ni följde Telegramtjänsten. Och som vanligt, jättebra att ni sprider den här lilla poddsviten Free People's Movement på YouTube. Den gör nog avtryck, ja. Den kommer att bli stor internationellt. Mm. Jaha, på tal om det internationella, TikTok då, Margot förlåter. Finland sägs bara vara några dagar från att tillkänna i en ansökan om medlemskap i NATO då, efter landets försvarskommitté på tisdagen utfärdade en formell rekommendation om att göra det bästa alternativet för att garantera landets nationella säkerhet. Om man ser tillbaka historiskt på det här och anledningen till att det blev som det blev då med finska vinterkriget, och det var väl kanske lite grann, man anade lite oråd från rysk eller sovjetisk sida i vart fall, och det kom ju ganska snabbt när man lierade sig med eller gjorde avtal med nazisterna från finsk sida om att man fick ha trupp och grejer finländskt territorium. Det var inte kanske så där, man kan väl säga så här, möjligtvis kan man ju ha trott att bromsarna på tåget var trasiga då, så att det inte stannade i farten då i Sverige så där, så de kunde kliva av eller någon annan anledning, och så skulle de ju någonstans, de där tyskarna, va? Ja. Men det skulle de ju, ja. Helt klart. Det kan ju ha varit så, va? Och vart de skulle stod väl ganska klart efter Barbarossa inleddes liksom. Ja, jo, det var väl så liksom. Det verkar ju ha, och en sån där kan ju inte varit, om man säger som så, den planlades väl inte veckan innan, kanske? Jag tror inte faktiskt det vaknades upp med morgon och så var det någon som kom på liksom, nu jävlar, nu går vi in. Vi kallar det för Barbarossa och sen börjar man planera. Mm, nej, men så tror inte jag heller. Det är inte så det fungerar.
Finlands utrikesminister Pekka Haavisto beskrev den snabba tidslinjen så här till CNBC. När alla våra politiska partier är redo, och det senaste Socialdemokraterna nu på lördag, alltså, då är vi redo att gå som en regering framåt och sedan denna diskussion. Alltså. Naturligtvis om NATO-medlemskapet kommer till parlamentet, troligen med början nästa måndag. Då, så, ja, men sen är vi det, alltså, då är de klara att skicka in en ansökan. Alltså. Mm. Och nu är alltså Bojo här och ja, vad ska man säga om det där alltså? Man internationellt spekulerar man ju lite sådär att Finland och Sverige redan har fått löften om stöd för inresa eller för så att säga, medlemskap av Washington då och ja, vad ska jag säga? Utrikesminister Antony Blinken har, ja, lovat Ann Linde olika saker då så att man är beredd att tillhandahålla olika former av säkerhetsgarantier och det är ju liksom lite originellt får man nog säga. Ja, men det låter att finns säkerhetsgarantier från USA och solidaritet från Storbritannien. Ja, och det var ju där Margot, hon förlåter ju nu alltså. Ja, det måste hon göra då. Ja. Ja, det tror jag väl. Storbritannien kommer att skydda Sverige, säger premiärminister Boris Johnson som just har landat här i Sverige och haft presskonferens då och ja, och om stödet under en svensk NATO-ansökan, det framkommer på en pressträff då på Harpsund. Och de har suttit i den Harpsundsekan som man suttit och skrålat i förr då. Och han och Magdalena har undertecknat en politisk solidaritetsförklaring länderna emellan. Fantastiskt språk, en politisk solidaritetsförklaring. Ja, men nu Boris Johnson välkomnar det bilaterala avtalet som bland annat innebär att Storbritannien och Sverige kan dela underrättelse, information och teknologi. Vilken de då alltså inte har gjort innan eller? Jag vet inte, jag har några böcker här av Willem Agrell, det ligger en stor jävla hög där borta. Liksom. Ja, men jag har bläddrat i de flesta av dem. Ja, det närmar sig halvmetern den där. Flitig är den där faktiskt. Ja, det får man säga precis alltså. Ja, okej. Då var det väl Agrell. Vi står inför en ny verklighet, säger han, om det säkerhetspolitiska läget efter Rysslands invasion av Ukraina. Sant. Och premiärministern får en fråga om vilken form av stöd Storbritannien kan bistå med vid eventuella hot och attacker mot Sverige. Det beror på vad Sverige begär. Om Sverige attackeras och begär stöd av oss kommer vi att ge det, svarar Johnson alltså. Och Putin trodde att han kunde splittra Europa här på något sätt. Rysslands president Vladimir Putin trodde han kunde splittra västvärlden, framhåller Andersson då. Och ja, han har uppnått motsatsen. Vi står här idag mer enade än någonsin med en ambition att stärka våra band ytterligare. Ja, det är ju skönt att andra länder är villiga att offra sig för vår skull. Jävla hyggligt, jävla hyggligt. Men det där, med den där jävla enigheten. Jag vet inte om Magdalena missat det här med oljan och sanktionerna och ryska gasleveranser. Och det verkar inte så görenigt inom EU. Nej, jag vet inte heller. Alltså. Men det närmaste så kommer liksom... Det är ju den här frågan som de här socialdemokraterna som tyckte det var toppstyrt och körde upp. Alltså. Mm. Det är det konstigt. De ställde frågan, vad händer om Trump vinner? Ja, men det kan hur blir det med hela det här? Ja, men det kan han inte göra. Han är ju orange och dum, han kan inte vinna. Det går. Nej, men eller hur? Ja. Ja, men så tror jag också. Mm. Så är det. Ja, jag tror att det är närmast så man får se på saken. Då kan det ju bli lite annorlunda, jag vet inte. Men tänk, jag funderade lite här en kväll. Jag tror inte, det blir väl inte så, men det hade varit ganska roligt om Finland och Sverige ansökte och så sa NATO nej till Finland. Men ja, det finns lite olika varianter på det där. Alltså. Det hade kunnat, men det tror jag. Man måste nog kunna väva ihop det där med Stella Polaris och Fiska Vinterfri. Ja. Vem var det som hittar på alla de här rackartygen egentligen? Mm, exakt, så därför måste Finland med i detta. Ja, också, precis. Det, alltså. Det känns lite så. Va? Det gör det, definitivt. Ja. Jaha, då kan vi konstatera att Iran har satelliter alltså. Hemmagjorda. Hemmaodlade. Hemmaodlade, ja, homegrown. Och nu har de tagit bilder på USAs femte flottas högkvarter. De fräckar. Får man göra så? Jag vet inte. Finns det inte krigslagar mot det? Ja, jag vet inte. Det är som olagets befotalar dem helt enkelt. Ja, det tycker jag. Ja, det går ju bra för djupa staten över hela linjen. Vi kan ta lite spridda skurar så här. Ja. Över hela landet. Ja, Roundup, det är ju Monsanto. Och Monsanto köptes alltså av Bayer. Och det är det väl så gamla Men som det bara går. Va? Det blir inte mer centralt så. Nej. Liksom, men nu sa alltså högsta domstolen nej alltså.
så att säga, de vill ju framhålla då att det inte var så farligt det här med Roundup och så, men det tyckte högsta domstolen var rätt så farligt i alla fall. Ja, så då var det liksom slut med det där. På något vis här. Djupt tråkigt det där. Ja, eller hur? Tråkigt stor. Ja, faktiskt var det synd för dem. Ja. En annan sån här, en firma som är rätt stor och finns på strategiska positioner just nu, vad till exempel i Federal Reserve. Svartstenen. Och ja. Jo, den svarta stenen, BlockRock. Den svarta stenen, ja, BlockRock. Ja, precis alltså. Ja, det har gått lite dåligt för BlockRock här på senare tid i alla fall. Och det här kan ju inte gå hur dåligt som helst, eftersom det här bygger på, så att säga, föreställningen om ett värde. När värdet blir mindre, då blir ju föreställningen mindre också. Om man säger så, ja, men så blir det. Och det kan ju kanske inte hålla på så där för alltid, för då kommer det bli tokigt. Ja, och det kanske någon har tänkt på. Det är inte helt omöjligt. Nej. Det ska man fan inte hålla för otroligt. Nej, jag tänkte att det kan vara så faktiskt. Ja. Och som sagt, just nu alltså ska Storbritannien hjälpa Sverige vid krig då. Och här har vi liksom lite olika vinklar, nyanser på det här som man kanske ska tänka på. Det, till exempel är det ju det där, hur länge har man egentligen seglat med samma besättning, så att säga, med olika länder då, så att säga. Och faktum är väl i alla fall då att även om det här med Delaware börjar komma upp nu i USA, så är det nog inte riktigt på samma sätt, för det här med brittiska ostindiska kompanier, vad det var. Och det har man ju, så att säga, det som var den stora kolonialmakten till slut i alla fall, det blev i alla fall England eller Storbritannien. Och sen har det ju här naturligtvis legat i, man fick ju liksom sådana här grejer som Indien och sådär, och ja, man fick till och med det stora nöjet att bygga järnvägar där, när Hans Mattsson och telefonerna satte man ju dit. Telefonerna var där. Och det var ju kronjuvelen då i Indien då. Ja, kolonialväldet då. Och så det blir väl närmast frågan om det är amerikanska eller engelska soldater i den djupa statens tjänst som har begått de värsta övergreppen. För nu ska de ju tydligen hit till varje pris alltså. Ja, och vad ska de göra här tror du? Så det är ju det där, vad frågar de här sossarna? Är inte det som, kan det inte vara det som är på tapeten? Skulle det kunna vara så? Ja, kanske de har anat det. De kanske har sina misstankar ändå. Det kanske inte är så jävla korkade som de har gett uttryck för under väldigt lång tid. De kanske förstår mer än vad de faktiskt har sagt. Man vet ju aldrig alltså. Det är fan svårt att veta vad andra vet. Ja, det är det. Ja. Med avseende på längden av exploatering genom telekominfrastrukturell kontroll, så förefaller ju det engelska militära biståndet ligga i alla fall i farans riktning. Ja. Och för all del, det är väl ingenting som säger liksom att de kan göra en gemensam sak då, ifall det börjar bullras ifrån Rysslands sida. Sådär. Då måste vi ställa upp och backa upp. Ja, det är klart. Och vi har förbannat om det blir så att det blir valfusk i USA då. Nej, det hade varit olyckligt. Ja, eller hur? Ja, eller en annan liten, ska vi säga, moralisk åkomma som kan försätta underlivsporslinet krackelerande tillstånd då, förtroendemässigt. Det hade inte varit bra. Nej, det får vi hoppas. Och det är väl förklaringen då till liksom att 2000 mules liksom, det är så jävla tyst om det är i mainstream. Det är helt fantastiskt. Ja, det är det. Och om vi tar det här ur Cornus, Ymighetshornet. Ja, precis. Cornucopia. Lars Wildräng då. Hur hans då fiktionsperspektiv, det här romanperspektivet då, när man smäller en atomladdning eller motsvarande då, vad man nu ska kalla det för, över Östersjön då, bit ut, det blir ingen skada på någonting. Och så, någon radioaktivitet har man aldrig talat om heller för övrigt, men den ligger ju så att säga implicit i paketet. Ja, det gör den. Så, oerhört implicit. Men svensken skiter ner sig direkt. Det kan man lugnt utgå från. De ger sig på... man kan väl säga, en sån grej hade ju inte väckt stridsviljan i det här landet, så kan man säga. Ja, men det kanske det slutar glappas från Gunnar Det Högmark kan man hoppas sida, på, alltså. Den jävla juken. Men det kanske är just det, därför han glappar nu. Så kan det vara också. Så kan det vara. När Högmark blev Jökmark. Ja, precis. Alltså. Kokosa kunde gå. Jag var inte med på. Nej, det var bra. Jag var svensk då. Ja. Men det värsta är liksom att det räcker om textraden upp i huvudet. Men jag hade förstånd nog att hålla käft. Ska vi inte sjunga? Nej. Det är ju fan.
Jaha. Mm. Ja, ministerns brutala sågningar då, å andra sidan av det här, för att så att säga stärka upp det här. Ja, det är ju den brittiska försvarsministern som är igång här, brutalt sågar Putins krigsmaskin. Ja, precis. Liksom. De säger att de har tejpade GPS:er och såna här grejer. Ja, visst. Han säger att markstyrkorna använde pappersgator från sovjettiden och uppgav att fasttejpade GPS-mottagare hittats i nedskjutna ryska stridsplan. Det verkar ju vidlyftigt. Aj, alltså, fan! Men denna... ja, men det får man ge dem ändå. Alltså. Eller det ska man ge ryssarna i det fallet. Ifall det är nedskjutna stridsflygplan då. Som är, ja, men de flyger i alla fall tämligen fort och landar om så på det sättet så... Ja, det måste ju vara bra tejpat alltså. Ja, det måste vara bra tejp. Rysk tejp är fan den bästa tejpen. Så, så måste det vara. Så måste det vara. Det får vi ge ryssarna. I övrigt är det inte mycket mer då. Så måste det bara vara. Ja, medan Putin firade segerdagen i Moskva i måndags höll den brittiske försvarsministern Ben Wallace ett långt tal på armémuseum i London. Han dömde ut invasionen i Ukraina som oprovocerad och olaglig och passade sen på att säga att den ryska krigsmakten på sågar den ryska krigsmakten på de flesta tänkbara sätt alltså. Mm. Sen det är lite intressant tycker jag också. Han höll ju alltså sitt tal här i måndag, står på segerdagen. Ja, just det. Och hur många var det i förväg i västländsk media som sa att han skulle utropa seger i Ukraina och han skulle kalla in reservister? Inget av detta hände, men det var fler än en som sa att det skulle hända. Mm. Ha, vad ska de säga nästa gång då? Varför får de ens säga någonting längre? Vad heter han, experten där? Vad heter det på... Åsnelund? Nej, han... Pissekoja eller vad fan han heter. Pissekoja, jag vet inte. Ja, jag kan inte säga skit. Han den här militären som är barnbarn till president. Ja, ja, passiv. Ja, något sånt där. Jag var nästan pissekoja. Ja, han var en utav dem. Pissekojan liksom. Ja, piss i skallen. Ja. Nej, nu höjer vi nivån. Ja, nej, precis alltså. Ja. Wallace då i alla fall. Ryska fordon har inte underhållits tillräckligt och många logistikfordon har ställts av. Alltså du menar de är oskattade då? Alltså. Ja. Trafikpolisen har stoppat. Och att man ställde av dem, det har lett till att billiga däck exploderar och att hjulen går sönder. Allt på grund av dåligt underhåll. Eller att pengarna lagts på annat. Han sa också att flygbilder från Ukraina visar att de ryska stridsvagnarna saknar flygunderstöd och vapensystem som kan skjuta ner drönare. Ja, nästan inga av deras fordon kan orientera sig och situationen saknar digital stridsledning. I fordonen hittas ofta papperskartor över Ukraina från 1980-talet alltså. Ja, jag vet inte om vi ska följa upp Ben Wallace sådär jättemycket mer, men han... Nej, jag tycker han får stå för sig själv. Snudd på okommentering, det går inte att kommentera. Nej, men det är ju nästan, det är ju mycket text i Aftonbladet just också. Ja, är det sant eller läste du det i Aftonbladet? Det är sant att han sa så. Ja, men så kan man säga. Så kan man säga. Det är sant att han sa så. Att Ben Wallace, han sågar alltså den ryska krigsmakten brutalt alltså. Brutalt, ja. Ja. I Aftonbladet. Vidare är våra korpar ute och flyger i vanlig ordning på spaning och husse. Nej, och sin husse. Den har inte jag sett. Nej. En jävla Facebook döljer saker för mig. Ja, vadå? Nej, men det är ju ett inlägg på din tidslinje. Men det var jag som fick den nu. Ja. Jo, men du har den på din tidslinje. Jag har inte sett den. Jag har gått igenom fall, din tidslinje. En av korparna ute och flyger nu är på Stockholm Tech Live på Arne Börlings torg. Alltså det är han... Matematiker. Han som ligger i buntarna där borta. Alltså. Ja, han. Han som åker till sommarstuga med papper och pennor och löser chiffer för han tycker det är roligt. Ja, precis. Alltså. Och hela världen står och gapar sen. Ja, i stund. Eriksson arrangerar det här. Springer runt politiker, EU-kommissionärer och ex-stats- och premiärministrar. Snart pratar vice generalsekreterare för NATOs cybersäkerhet. Och ungefär det här, det är line-upen på talarna. Vilken tur att ingen känner någon annan. Och sen en bild fick vi med också från det här lilla eventet då. Det är ju trevligt. Ja, visst. De är ute och småspanar lite. Vad fan, det är inte. Nej, du tittar inte. Ja, i det stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet som vi nu befinner oss i alltså. Det här är jordens genom tiderna största stingoperation och tillika jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det ena beror liksom på det andra. När man ska exponera vad den djupa staten har varit för någonting och varför vi har det som vi har i princip i vartenda möjligt avseende. Ja, och det lär vara dags nu till slut för att ta tag i det här med botniska handelstvånget. Okay. Ja.
I norska medier har det figurerat uppgifter. De rullar in över gränsen. Det var en annan korp som meddelade att i ryska medier, eller i norska medier, förlåt, så ja, det sämsta som kan hända. Värsta för Norrland, Indien. Oj, oj, oj. Snuspriset. Det kan jag som inbiten snusare i och för sig hålla med om alltså. Ja, ja, vad fan också. Vad rör mitt snus då, jävlar. Då så, då är det kanske det som ska till. Ja, jag har bara väntat på att det ska komma faktiskt. Ja. För jag menar, det kommer du ihåg fan när de höll på med EU-tjafset och grejer med sig. Men det var ju snuset blev ju en jävla viktig fråga. Mm. Ja, men det är viktigt. Mm. Ja, det är viktigt. Det är mycket viktigt. Alla som snusar förstår att det är viktigt. Ja. Det är det begriper. Och så fick vi med ett fint frimärke på Joe Biden. Han har fullkomligt nollad. Noll cent. Ja, ja, precis. Och lite bra i. Ja. Ja, ja. Luktar också. Och den är... Fan, ja, en hel radda med inlägg som inte jag har sett. Jaha, du har varit på min dator. Till din på din dator då antagligen. Jo, det har jag där. Ja, ja. Här som i alla fall är det vanligt. Carl Bildt i flödena på Twitter då. Han tycker att den fantastiske Alexander Stubb då, för detta premiärminister i Finland. En riktig, ja vad ska vi säga. Ja. Det är en riktig djupa staten. Man kan säga att hans efternamn indikerar liksom intellektuella nivån. Ja, men så kan man säga så här. Han, det är ett intellektuellt Karlhug helt. Han är kompis med Bildsköne Kalle, så kan man ja, men också så säga, kan man säga det. Ja, så, alltså. Så, mm. Och ja, det här är väldigt viktigt att Sverige och Finland går med i NATO. Och nu, i det här läget så är det väl nästan så att man får tro att det är halsband på åtdraget. Här, det här skulle man ju inte skriva med minsta självbehållelse. Det är ett annat fall. Nej. Det måste man kunna tänka ut. Alltså. Ja, men om nu Putin då, han höll ett tal i München 2007 tror jag det. Ja. Och där lägger han ut det liksom. Anna. Mm. Och ja, om man 14 år eller 15 år senare tror att något har ändrat sig därifrån. Så tror man fel, då heter man Stubb eller Kim Bildsköne Kalle eller något sånt. Ja, men Charlie Picture liksom. Ja, ja men det... Han är lite grann som det där Dorian Grays porträtt va? Han har inte sett sig själv i spegeln helt själsligt. All den stund han gör det, då kommer det komma kapp honom rätt snabbt. Mm, så kan det nog vara, ja. Mm. Så kan det nog vara. Ja. Ja, det... Jaha, fan vad orättvist. Musk är ju helt blåst alltså. Musk säger nämligen så här: Trump är välkommen till Twitter då. Mm. Om hans förvärv av Twitter går igenom. Och det kan man ju säga är ju en intressant aspekt på det här. Och, men vad, Donald Trump, han säger ju å andra sidan att... Ja, han har sagt att han tänker inte komma till. Han tänker inte komma till. Han är inte intresserad. Han behöver sitt, liksom nej, inte. Nej, han har det. Sitt truth. Eller har han gett upp? Nej, han har inte gett upp. Det är helt jävla säkert. Lite. Men jag tror han känns lite trött emellanåt. Det måste han göra. Ja. Men det gör du också. Nej. Jag känner mig aldrig trött. Ja, okay. Jaha. Ja. Vi får se vad fan det blir av det där alltså. Ja. Om Twitter kommer finnas kvar överhuvudtaget. Och eventuellt ihop med Truth Social. Och vi får se. Ja, är det sån här... Darknet-snubbe också som dog i Thailand här för dagen sedan. Och det här var konstigt alltså. Nu har jag sett inläggen igen. Så det verkar vara märkligt det här alltihopa. Mm. Och den kungliga thailändska politiken i Thailand är också ett skumt grej ställe va? Ja. Det, alltså... De köper ju i alla fall mycket telekomutrustning, krigsmateriel alltså, från Sverige. Man kan väl säga att liksom, det är ganska mycket djup verksamhet i Thailand. Har varit väldigt länge. Alltså, Asien överlag. Självklart naturligtvis. Var någonstans fick de ostindiska kompanierna sin rikedom ifrån Asien. Ja, visst. Ja. Och det gick inte ut på korrigerande liksom inte... befolkning där. Nej. Den gällde ju utbilda. Ja. Exakt, ja. Gällde utveckla dem i rätt riktning. Freds- och demokratiutveckling. Mm, exakt så. Den ekonomiska välstånd och rikedom som de fick där som gjorde att vi kunde åka dit och var det jättebilligt där. Mm. Mm. Så efter hela dagen liksom ner och snor deras grejer och sen när vi har skaffat oss råd så åker vi ner och semestrar. Det är den där snubben där som dog där, han dog lite under konstiga omständigheter. Ja, han dog i fängelset. Fast det var 25 år gammal. Ja, precis. Och hängde sig. Men han hade en massa sådana papper också i den här Panama-läckan. Det är lite märkligt det där. Ja. Och sen som vanligt, vad fan. Hur dör det han?
Har du sett han död? Nej. Nej, inte jag heller. Men med det sagt så han kan mycket väl vara död. Alltså. Det kan han vara. Ja, det kan han vara. Jaha. Jaha, vad ska vi säga om det här då? Gateway Pandit då tycker då att ja, så här säger man så här. Du skulle vara hårt pressad att hitta en mer ståndaktig motståndare till Trump och hans politiska verksamhet, alltså NACLU, alltså American Civil Liberties Union, alltså. Men Elon Musks beslut att omplacera president Trump är den rätta uppmaningen, alltså, att låta oss släppa in honom. När en handfull individer har så mycket makt över de viktigaste forumen för politiskt tal, bör det här, det utövandet alltså av den makten, ske med återhållsamhet. Om Trump bryter mot plattformsreglerna igen, borde Twitter först använda mindre straff, som att ta bort det kränkande inlägget snarare än att förbjuda en politisk person, sa Anthony D. Romero, ACLUs verkställande direktör, i ett uttalande. Romero tillade, gillade eller gillade inte, president Trump är en av de viktigaste politiska figurerna i det här landet och allmänheten har ett starkt intresse av att höra hans tal. Faktum är att några av Trumps mest kränkande tweets blev hans kritiska bevis i stämningar mot honom och hans administration, och vi borde veta, vi har väckt över 400 rättsliga åtgärder mot honom. Man skulle kunna säga att nu är det väl nästan skit samma då om Donald eller om Elon Musk gör det ena eller andra i det här. Ja, det, när, det, efter det, man har sagt det här, det blir ju liksom ingen trovärdighet alls. Nej. Och för att bara inte tala om det, om vad man ska säga så här, att om Elon Musk helt plötsligt förs och säger att det där är helt meningslöst, det är dött ju. Mm. Ja, det där kommer ju aldrig att klara sig. Mm. Då, om han säger så, då blir det så faktiskt. Mm. Så är det. Det kan man säga, ja. Han kan ju uppmana sina 90 miljoner följare eller sådär då, till exempel. Ja, ja. Men som sagt, jag kommer inte gå tillbaka till på Twitter, sa Donald Trump till CNBC:s Joe Kernan i förra veckan. Jag kommer att vara på Truth Social då istället, inom veckan då, och det är enligt schemat. Vi är många, vi har många anmälda. Jag gillar Elon Musk, jag gillar honom mycket, han är en utmärkt individ. Vi gjorde mycket för Twitter när jag var i Vita huset. Jag blev besviken över hur jag blev behandlad av Twitter. Jag kommer inte gå tillbaka till Twitter. Jag tror inte alls han blev besviken över hur han blev behandlad av Twitter. Nej, det tror inte jag heller. Alltså, men är det så? Ja, absolut. Alltså. Jaha. Ja. Och vad ska vi säga? Ja, lite 2000 mular här då, men det är inte ur det. Nej, det är inte faktiskt. Det är ju som det sägs i den här filmen, för de som inte har sett det. Då är många av de här som sprang runt och levererade poströster liksom, de är ju också inblandade då i de här Antifa och BLM-upploppen. De verkar finansierade från mer eller mindre ett och samma håll. Alltså, naturligtvis är det utspritt, för det kan inte allt gå i en kanal. Det ser ju dumt ut. Alltså, men i grund och botten så löper det samma att det är samma sak. Och du behöver inte peta ihjäl där för att hitta Soros. Nej, och för er som inte har sett det här kan man väl konstatera då att det är liksom lite mer noga än man tror. Man har alltså mätt in alltså individidentiteten på telefonen alltså. Och de här är ju filmade och mätta och tralala i all oändlighet. Så det här är ju liksom teknisk bevisning det handlar om. Det går ju inte liksom att diskutera så mycket om det är så här eller inte. Telefonen har varit det, telefonen det liksom, har varit, va? Ja, telemetrin i det här då. Frågan är ju bara vem hans ficka den låg i då, men... Ja, visst, men den kanske bytte då. Ja, eller hur? Och sen hoppade den tillbaka och gjorde samma... Ja, jo, men sådär. Men sådär. Säkert. Ja. Och ja... Det var flera olika våldsamma BLM-antifa-upplopp i Atlanta, och ett av dem hade vi 3 dussin av våra de här röstmulorna som deltog i de här våldsamma upploppen. Det finns en organisation som spårar enhetsidén i alla våldsamma protester runt om i världen. Så tittar vi på våra 242 mulor i Atlanta, och visst, dussintals och dussintals och dussintals sådana här mulor dyker upp i de här databaserna. Då. Så jävla oväntat. Nej, men är det organiserat? Det är planerat då alltså. Ja, jag kan inte ens försöka eller liksom, vad fan det är. Jävlar i helvetet vad hjärndött det är alltså. Ja.
Och, men det finns inga bevis, säger svensk media. Nej, det gör jag inte. Håller käften om 2000 mules liksom. Ja. Ja, man ställer frågan så här. Finns det någon som undrar om geotracking i Sverige? Till exempel gällande koranbränningsupploppen på flera platser nyligen. Mm. Nej, det finns nog inte här. Jo, det finns det nog. Gör nog det ändå, ja. Mm. Det gör nog det. Men alltså, vi kommer ju lite till det där. Vi har ju, polisen var ju förvarnad. Ja, vi kommer ju till det, som sagt. Vi kommer ju ner till det här. Och tänk om det är så. Att det är inspelat. Det vore ju djupt tråkigt. Mm. För polisen? Ja. Det kan man säga. Det kan man fan det säga. Det kan man säga. Mm. Har de inte tappat förtroende för, så kan man säga att det är rätt många chefer inom polisen som bör fundera på eftermälet av det här, tror jag. Ja, det kan man också lugnt alltså säga. Mm. Ja, faktiskt. Som och, sagt, det där med koranda och skit och helvete liksom. Står man på fel sida så står man på fel sida. Så är det bara. På tal om sånt som inte har tagits upp i alla fall i det här 2000 muler då. Alltså, det saknas. Det fanns lite andra sätt. Det fanns lite andra sätt att fuska på. Som vi sagt från början. Det är alla sätt man kan hitta på några till. Ja, alltså, ett par som inte ens går. Och därför har det aldrig heller varit någon idé att ta upp det där. Det har alltid varit liksom. Mm. Och man kan ju se på mönstret och det går ju liksom inte att komma undan det. Och sen kan man ju då, ja, bara konstatera, det här har man gjort på många sätt helt enkelt, inte missa någonting. Nej. Och en slutsats man blir tvungen att dra till slut när man liksom kollar, det har aldrig funnits ett origgat val någon gång någonsin. Nej. Någonstans. I något land där det kan tänkas att spela roll. Man kan säga så här, i det land som ändå kan kallas för hemmastationen då, eller så kallas för hemhamnen, för den globala kontrollen över telekominfrastrukturen och den globala kraftförsörjningen. Risken där att man skulle släppa iväg en valseger. Ja då. Ja, men eller hur? Ja. Den är stor. Ja, oerhört. Den är så stor så det finns inget annat. Ja, men eller hur? Mm. Hur som helst, det saknades projektfiler för valet 2020 i Otero County enligt Landberg. Röstmaskinsföretaget Dominion Voting System kom ut för att ge service åt enheterna i juni 21 enligt Otero Countys clerk Robin Holmes. Landberg drog slutsatsen att Dominion definitivt hade möjligheten att radera saker. Ja, det kunde ju ta med sig datorerna eller burkarna eller till exempel. Ja, kunde ha gjort vad som helst. Ja. Landberg noterar också hur modeller av Dominion-maskiner i Otero County hade förmågan till fjärråtkomst från externa källor. Han sa att tillverkare som Dominion hade fått folk att tro att de inte hade den förmågan, men de har denna förmåga enligt bevis från Clemens. Ja, det är... Landberg noterar också att Otero County-revisionen hittade en funktion i Dominion-maskinerna som skulle tillåta röstsedlar att fyllas i av maskinen själv, så passande. Mycket. Revisionsteamet kommer att presentera sitt arbete från sin granskning av röstbilder vid ett senare tillfälle. Det här kommer alltså hack i häl på att de här 2000 mulen. Det verkar ju finnas hur mycket som helst. Det finns hur mycket som helst. Vad fan, vad tråkigt. Ja. För de som har fuskat alltså. Så, ja, visst. Ja, men det är för de som har fuskat och för de jävla dårarna som inte vill inse att det har fuskats. Ja, och kanske de medier som inte tar upp det här, fast det är ju inte så svårt att hitta det. Nej. Nej, det blir ju en kombo här nu. Alltså, det grundas med covid-routine liksom. Det underminerar förtroendet för media lite grann. Så. Ja. Men sen, nu kommer Ukraina-kriget och nu kommer och så. Media, hej då. Ja. Fan vad gott att se er försvinna. Ja. Det är ju lite sådär halvtrångt nu i follan för den djupa staten, det måste man väl säga. Såhär. Som sagt, och, jag har fortfarande inte glömt söndagsartikeln från Peter Englund. Nej, den går jag använda hela tiden. Alltså. Ja, men så. Mm. Byta ord bara. Mm. Ett. Ja. Den tyska utrikesministern Anna Baerbock sa på tisdagen att Tysklands regering arbetar för att tillhandahålla moderna vapen till Ukraina. Och det rapporterade den ukrainska regeringsdrivna nyhetsbyrån Ukrinform alltså. Vi arbetar med tyska företag för att säkerställa att Ukraina får de modernaste vapen, sa Baerbock till reportrar under en presskonferens med Ukrainas utrikesminister. Vad får Tyskland sin energi ifrån? Ja. Inte Ukraina, va? Alltså, nej, Ukraina möjligtvis lite grann. Nej, det vet jag inte om det, tror jag. Det är ingen gas därifrån. Nej. De har ju den där Nord Stream. Ja, just det. Fan, de har ju Nord Stream. Ja, precis. Ja. Alltså.
Två stycken till. Ja, ja. Under de kommande dagarna kom Tyskland att börja träna ukrainska soldater i att använda mobila haubitsar, säger Baerbock, och framställer sig därmed som en riktig militärgeni. Jag kan ju tillägga då i den meningen att de immobila haubitsarna, de är färre än vad man tror. Ja, men så kan man faktiskt trycka det. Ja, det var fan lite roligt. Ja, men det är en lite konstig formulering skulle man kunna säga. Man, det gör att man liksom höjer på ögonbrynen. Dessutom sa hon att Tyskland kommer hjälpa Ukraina med minröjningsinsatser och stödja Ukrainas strävanden att gå med i Europeiska unionen. Det låter ju fantastiskt. Klart, ja. Vi insisterar på Ukrainas fulla medlemskap. Ja, resten av EU måste ju jubla. Ja, och det är klart. Ta in Tyskland till för säkerhets skull. Vad kan gå fel liksom? Ta in Tyskland till och en kort kille med mustasch. Ja, så får vi se på grejer snart. Ja. Beväpnade. Ja, ungefär som vi började med, va? Och läste om. Ja, hur kunde det bli så fel? Hur kunde det bli så fel liksom? Ja, det kan vara ett sätt. Fortsätt på den här vägen så ska ni se. Det kan bli fan bra alltså. Jaha, Kuleba uttryckte för sin del sin förhoppning om att europeiska länder kommer att fortsätta ge Ukraina ekonomiskt militärt stöd och fortsätta sanktionerna mot Ryssland i konflikten med Ukraina. Och Baerbock förde också samtal med Ukrainas president Volodymyr Zelensky enligt ett uttalande från det tyska utrikesdepartementet. Baerbocks resa är den första av en tysk regeringsmedlem i Ukraina sedan konfliktens utbrott. Och jag vet inte, det är ju som det är bara helt enkelt. Det är högsta grad som det är, ja. Och det ska ju dras åt så mycket det går här nu. Ja. Nu måste ju liksom den här kulissen upp och alla måste upp på tå. Mm. Alla måste fundera, vad är vad här? Vi vill ju inte ha kärnvapen. Nej, vi vill inte ha såna grejer. Alltså den absolut överväldigande majoriteten av mänskligheten på den här planeten vill inte att det ska smälla såna jävla atomvapen. Så nej, inte ens med mobila haubitsar. Nej, inte ens med sådana. Inte ens med stationära sådana här. Det, ja. Ja, men du provar att anfalla med ett kustartilleri baserat. Jag menar, de är ju nedgrävda. Hur fan gör man då liksom? Jag vet inte. Ja. Man gräva upp dem och gräva ner dem. Du får fråga den där Tysklands... Man får ha lite sån där... Du får fråga Tysklands... Fästningsarbeten lite. Ja. Man är bra på att bygga befästningar. Det är det. Mm. Man får gräva fort alltså. Det är något syn i helvete. Jaha. Ja. Och så har vi en sak då. Washington säger att de redan har infört omfattande sanktioner mot Ryssland som vanligtvis är reserverade för länder som utrikesdepartementet utser som statliga sponsorer av terrorism alltså. Och det här handlar ju om att man då så att säga responderar på idén om att klassificera Ryssland som en sponsor av terrorism. Och det är väl lika bra att köra det, va? Det var Litauen som gick ut med det. Ja, de gick ju också... De gick ut och sa det liksom att nu är ryssarna statssponsrade terrorister. Liksom det. Ja. USA svartlistade då Syrien, Iran, Kuba och Nordkorea, de två senaste tog så småningom bort men lades till igen under Trumps administration då. Irak och Syrien, det här är ju lite kul alltså, vad ska man säga, Kuba och Nordkorea där, de måste ju ställas ur, va? Och det verkar ju som att det är lite på gång där helt enkelt. Då, i så fall. Kanske till och med redan ganska så. Det kanske det faktiskt. Mm. Och tidigare då, så Irak, Libyen och Sudan och Sydjemen hade tidigare lagts till och senare tagits bort. Och de har ju lite gemensamma saker där med Irak, Libyen, Sudan och Sydjemen. Nu vill jag minnas att det finns telefoner igen. Nu minns du rätt, ja. Det verkar vara en gemensam namn. Och några naturresurser finns det inte alls. Nej, de är slut däremot. De är färdiga. Vi har ju till och med försvarsministrar i något av de här länderna också. Irak till exempel. Irak var det väl, ja. Ja, men så och även Somalia var inte med här. Men det hade vi också lite. Ja, just det, precis. Ja. Och även norrmännen hade ju. Ja. Man måste ju ha lite sånt. Ja, det blir lättare då. Ja. Washington förbjuder vapenförsäljning till och inför ekonomiska restriktioner för länder som man ser som det som utövar och stödjer terrorism. Alltså, så man får inte sälja då till exempel telefoner till Irak, Libyen, Syrien, Iran, Kuba, Nordkorea. Ja. Ja.
Nej, jag vet inte. Om det kan tolkas med någonting. Och Dominion-maskinen måste ha telefonnät. Och det har, om det har stått något om det är exekutivordrarna. Ja, du tänker på dem också, ja. Ja. Ja, men det, jag tror att det är inte så många som gör nu. Nej, jag tror att de spelar roll då. Mm. De kommer att komma i ropet igen och lider, helt klart. Man skulle nästan kunna säga så här. Är det inte konstigt att Per-residenten underlivsporslin inte tagit bort dem där? Det har ju visst, men så är det. Ja. Det finns en del, det finns en del saker som Trump införde och gjorde och skrev och sa och så där, som faktiskt då den nya presidenten... Residenten. Men han, ja, han borde ju tagit bort det långt sett. Men det, inget P, det helt inte. Enkelt, det är det som är grejen. Nej, har du inget P, då är det P för att ta bort saker och ting. Så är det. Är man resident så är man inte president, och det är skillnad. Och NATO-staten kallar alltså Ryssland för anhängare av terrorism, och på tisdagen antog Litauens parlament en resolution som anklagar Ryssland för folkmord och terrorism i Ukraina. Sakharova kallar beslutet för ett extremistiskt steg och tillade att det inte bidrar till att skapa fred i Ukraina. Och vi kan väl säga så här att den här regimen i Litauen, den verkar ju lämna en hel del övrigt att önska. Alltså. Baltstaten överlag liksom. Men... Ja, de har alltid varit lite sådär, va? Mm. De har alltid legat där de har legat. Ja, för nära Sverige. Men så. Ja, men så, ja. Faktiskt. Mm. Alldeles för nära. De kanske sket i dem under stormaktstiden. Det är möjligt att de inte gjorde det. Faktiskt. Det är möjligt. Det är alltså. Mycket möjligt att och de... Och det här med Hansa, alltså. Där. Hans. Ja. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Det verkar jobbigt. Ja, det verkar jobbigt. Tänk. Jaha, och ja, vad ska vi säga? Det där skit vi hörde med 20 man, bara för att han är moderat liksom. Ja, det är ju för att han är moderat. Liksom. Vi kan prata om det här med Normans sorgsdramat till exempel. Mm. Mm. Och ja, någon Nils Bejerot kanske. Ja, Bejerot. Ja, Stockholmssyndromets pappa. Han fick någon dotter som gör diagnoser som han skriver ut ADHD-medicin till och sånt där. Alltså. Ja, precis. Ja, så handlar det om Televerksligan här nu. Ja. Och Clark Olofsson. Ja, Olofsson. Och så handlar det om droghandeln där. Ja. Och de här busiga snabbarna alltså. Mm. De på något vis ordnar egen avlyssning när de på Televerket där. Ja, i Farsta då, låg då på den tiden. Mm. Men jag tar helt fel. Jag tycker jag ja, det sitter buskis. Ja, och det är som jag citerade in två stycken... Från artikeln där. Uh-huh. Som kommentar. Jaha. Vad tänkte du? Jag bläddrar ner till kommentaren. Jaha. Uh-huh. Nej, det var inte det. Nej, för det är ju någon artikel, men det kommer alltså ändå om den här Netflix-grejen om Clark Olofsson på. Och där står lite inte där. Clark själv säger liksom det här med Stockholmssyndromet då, att ja, det ska ju påstå att gisslan fäste sig vid kidnapparen. Men så är det ju inte riktigt. För Clark, han blev ju dithälsad. Ja, exakt. Ja, han var ju inte bankrånan. Nej. Liksom. Nej. Så det där är ju lite... Men sen säger även då, vad heter han snuten? Tommy Lindström, va? Ja. Han säger något jävla intressant där, tycker jag. Han säger att han tycker det är lite synd att de poliser som jobbade med... Clark inte får den uppmärksamhet de borde ha. Eller något åt det. Vi kommer något till det. Ja, men det så kan man ju tänka. Ja, jag tyckte det var en väldigt underfundig kommentar. Ja, de kanske behöver ha lite mer uppmärksamhet. Kanske skulle kanske vara bra för samhället kanske de fick. Möjligt. Lite mer. Ja, men det verkar ju ligga lite i tiden här med polisens verksamhet just nu. Det gör det i högsta grad. Ja. För hur det är, det var faktiskt en snubbe i Hells Angels som timmade en gång. Det är nog bland bästa jag har hört när det gäller polisen så. Jag tycker att de polisen, sa han. Men jag vill fan inte leva i ett samhälle utan dem. Nej. Och så är det ju liksom. Va? Det är ju bara inse faktiskt ett samhälle utan polisen med mänsklighetens nivå som det är nu. Anna, det går inte. Nej, det går inte. Tyvärr. Men de måste ju liksom... Men då måste de fan rycka upp sig också liksom. Mm. De måste fan fatta lite bättre än att bara ta order och inte ifrågasätta någonting. Ja, faktiskt. Vi har någon doktorsavhandling av en av de här. Ja. Framträdande Stefan Holgersson står här bakom. Ja, du brukar nog vara stående. Yrkepolis. Den, ja, precis. Ja. Och han har en del intelligenta synpunkter. Vi gjorde honom inte så populär från början. Nej, jag kan tänka mig. Han vill bli kvarterspolis i Norge nu idag istället. Åh, fan. Typ sådär. Ja, det är sådana bok jag har tänkt låna och läsa den. Men fan, ni hinner ju inte.
Ja, men i alla fall då, med Clark och sådär, det var ju egentligen då de smugglar tjack liksom. Mm. Fast verkligheten såg väl inte ut sådär hela tiden. Det var ju han och den jävla Olle Älgjorn då som höll på. Mm. Och då på den tiden var det då fenylaceton hette det då. Eller tjackvatten kallar man det. Hur då, en kilo per liter och sådär. De tog hem där vid någon jävla tandtekniker i Mörby va? Ja, det var fan. Hon har svaga minnen av det där. Ja, sådär så att... Mm. Ja, det är väl jag som har skrivit det. Ja, det är högst troligt alltså. Jag tror inte jag har läst i Aftonbladet om man säger så. Nej. Ja, det var ju lite rörigt det där faktiskt. Ja. Och de svenska skitskyttarna skjuter skarpt. Ja, faktiskt. Krig och politik som har fördärvat vår jord, alltså bröd- och skådespelsindustrin kan man ju kalla för om man vill. Då. För politik är också ett... skådespel. Det kan man lugnt. Nu säger man alltså öppet då ifrån de här eminenta tänkarna inom idrottsvärlden här, för de är ju mest koncentrerade på det på sig själva om man säger som så. Att, det vore konstigt och, annars. Ja, visst. Man pratar om att idrotten ska vara fri från politik, men det fungerar ju inte så. Så man får göra det man kan och säga vad man tycker och göra ställningstagande. Sen är det svårt, för jag har ryska kollegor som inte heller tycker om det här och som också påverkar sig i Röberg. Och det är klart att man kunde ju kanske förvänta sig att man som idrottsman också ska ta ett samhällsansvar. Det kan man fan tycka. Och inte bara sitta och tänka på... Ja, visst. Ja. Och jag säger väl inte emot det. Så man får göra det man kan och säga vad man tycker. Göra ställningstagande. Fine, absolut, jättebra. Men när du har gjort det så får du också vara redo och redovisa grunden för det här ställningstagandet. Varför du tycker som du tycker. Ja, men så. Det är ju faktiskt lite passande att kunna göra. Och inte bara liksom säga till folk som tycker annorlunda att då kan du gå härifrån. Nej, du hade ju någon... Jag har en god vän som fyller 50 idag, grattis. Mm. Så hans granne där... Ja, han var in där för några veckor sedan, tog en öl och kötta och sådär. Ja, de kom väl att prata med Kraina då till slut och säger grannen till slut bara, tycker du så får du gå härifrån. Liksom, det är inte uppe för diskussion längre alltså. Det är riktigt, det kallas för relationsutveckling. Mm-hmm, men så. Vi pratar samma sak som vi alltid har pratat om och så slipper vi alla problem. Mm. Ja. Helt jävla bizarr. Ja, det där är ju lite som det är det här med bröd och skådespelskjossan grejerna. Ja, vi får nog fan finna oss i att samhället måste sitta först alltså, i de här sammanhangen. Man får göra lite avkall på lite olika grejer alltså. Ja, det här med fentanylet alltså, och som sagt, det finns fabriker både här och var då, inte minst i Wuhan faktiskt, och det här med djupa staten, narkotikahanteringen, allt det här med gyllene triangel, kontrollen över de här staterna och flödena för att koppla över till Clark Olofsson och de där grejerna igen. Och den holländska rollen, den nederländska rollen i det här över historien. Ja, alltså, det går liksom i varandra här, och det var inte så liksom att de här ostindiska kompanierna och deras reminiscenser då helt plötsligt fick för sig att gamle Clark skulle få in och konkurrera på banan. Nej, det var inte så. Nej. Faktiskt. Nej, det var... Däremot så letar de ju alltid efter folk som är dumma nog och eller vad ska man säga, som kan använda så nyttiga idioter. Och det är klart att de får en liten peng för det också, men de får fan ta fängelsestraffet med. Ja, men så är det ju. Så är det ju. Ja. Men igen, så säger jag, menar, ja, det är vi, alltså reminiscensen av Ostindiska kompaniet startades knarkhandel. Idag är fortfarande liksom droghandel, det är inte det minsta segmentet i det moderna samhället. Nej, och nu har man ju så att säga, det här med fentanylgrejen, det har man ju gjort då liksom till sån där opioidkris. Mm. Och det är ju nog helt, ja, alltså en del pundrar på grejer de tjackar på stan och andra får det utskrivet helt enkelt. Mm. Det är ju liksom det som skiljer. I princip. Ja, och så uppfattningen då. Men den som köper på stan, han fattar nog själv att fan, jag pundar. Men det är många av dem som käkar läkemedel som inte fattar att de är pundare. De ser sig inte själva som pundare. Nej. Det är jävla tragiskt det här alltså. Men knark är knark, oavsett om det är läkaren som skriver ut det eller köper det på plattan. Ja, det är ju så. Men det här med farlighetsgrader, det har vi ju kommit tillbaka till. Den här Clark-filmen och så att säga Nils Bejerot då, som är svenska narkotikapolitikens fader då. Mm. Och jobbade tillsammans med då en gubbe som heter Jonas Hartelius då, som är den som har skrivit den farlighetsklassningen för svenska narkotikapreparat alltså. Och det är någonting som är en analog till
prisbildningen alltså. Mm. Det är därför, alltså det som ger låga straff får ett lägre pris helt enkelt. Mm. Ja, och är det höga straff. Men, och det är ju som sagt, det är ju kanske mer en frågan om att man ska säga stilla de syften som finns hos de producenter och de stora aktörerna på narkotikamarknaden alltså. De som har att göra med narkodollar och sådana grejer. Alltså. Men sen gäller det även då, du får också titta till konsumenterna. Så liksom, det gäller ju inte, alltså, de får inte konsumera droger som gör att de förstår mer. Nej, nej, nej. Det går för inte. Fan. För det finns sådana saker. Ja, det gör det. Gör det också liksom, det som expanderar och det finns det som... Ja, ja. Ja, men det här är ju någonting som så att säga är lite problematiskt då, för det blir ju mycket exponering av korruption i samhället och man kan väl säga så här att det är normalt fungerande hjärna då, så kan jag i alla fall räkna ut, om vi tittar på Richard Nixon till exempel, införandet av DEA då, Drug Enforcement Agency där 74. Mm. Det var ju inte så lyckat. Nej, inte med hans del. Nej, då blev det Watergate och sådana här grejer. Och sen så, ja, vad ska man säga? Om man ska korrumpera någonting så man ska säga så här då, att man konstaterar att det finns görs jättestora beslag här i Sverige. Hur kommer det sig att tullkriminalen inte har gjort det tidigare? Ja, men det kan inte finnas en enda jävla större knarkhandlare som inte förstår att det måste ju vara så bra som möjligt att korrumpera så högt som möjligt i Tullverket. Mm. Ja, men det måste ju vem som helst fatta. Ja, ja. Ja, inte Polen, det är liksom helt givet. Men å andra sidan kan man ju vända på det och säga så här. Det fattar man ju från början. Så att det byggdes in i väggarna från start, det ska man ju inte liksom se som någon sån där jätteöverraskande grej. Liksom. Nej, det blir ju bara så. Mm. Och här kommer vi in på det här temat i ett annat sammanhang. Och inte just kanske med narkotikapoliser som är korrumperade, utan det är ju liksom... Ja, det är väl ändå, det är ju ganska känt att folk som gör narkotikatillslag inte kanske redovisa samma beslagtagna mängd som de hittade på platsen. Liksom. Det har hänt kanske någon gång, så det känner säkert någon igen. Sådär. Så det är ett misslyckande att vi inte har kunnat förutse det här. Vi hade de här underlättelserna, skriver man då i Dagens Nyheter, tror jag det var. Jag menar väl troligtvis underlättelserna. Jo, det var nog det. Ja, och, men han kanske menar underlättelserna. Så, Anders Thorberg i alla fall som... ja. Han har även sagt att polisen pratat med medarbetare i hela landet och att ingen hade kunnat förutse det här. Men underrättelsetjänstrapporter från polismyndigheten som Sveriges Radio och Eko tagit del av visar på motsatsen. I den första rapporten som upprättades i februari, alltså en god stund innan påsk, ska det bland annat framgå att kriminella miljöer kan komma och hålla motdemonstrationer mot Rasmus Paludan där alltså. Ja, manifestationer i Sverige alltså. Alltså det kan jag bara, de fick det, i februari fick de då information om att det skulle kunna bli, det hade jag kunnat räkna ut i februari liksom 1964. Ja. Nej, det kunde jag inte, för jag födde november, men 65. Ja. Jag kunde räkna ut det. Ja, det hade jag också kunnat göra, för en månad gammal. Ja, det ser det igår. Ja. Men liksom det... Ja. Ja. Ja, ja. Och ja, vad ska man säga, alltså, vid en sådan situation föreligger risk för våldsanvändning, då kan stenkastning mot blåljuspersonal och eller bränder av bilar, bråte och däck då, står det i rapporten enligt Ekot alltså. Polisen ska även på regional nivå uppmanas att göra fördjupade bedömningar av säkerhetsläget inför Paludans besök. Två dagar innan manifestationerna i Östergötland ska den regionala underrättelsesektionen varnat för flera potentiella hot mot polisen. Skäggetorp i Linköping och Navestad i Norrköping pekas ut som platser där våldsmakarna riskerar att mobilisera ett stort antal på bara några minuter. Poliser på plats uppges vara hotade och riskerar att utsättas för fysiska attacker. Något bör beaktas vid planering av operativ verksamhet enligt Ekot. Och något som bör beaktas alltså vid planering av operativ verksamhet. Och då har man ju liksom vetat om det här på något vis, och ändå blir det så fel. Det verkar ju liksom precis som att det ska... Kanske, tänk om det är inspelat och ändå blir, för nu kröp det här fram. Ja, tänk om det finns verkligen vidimerat att det är så här.
då blir det ju liksom en, optiken blir ju hopplös för polisen. Ja. Thornberg kan ju vara lugn för sig, han behöver aldrig yttra sig mer offentligt. Det är helt säkert. Vad påföljderna blir av att låna sig till den här typen av verksamhet som faktiskt är farlig för människor. Alltså det är ju inget snack om saken att det fanns definitivt poliser på plats som låg risigt till. Ja. Ja, ja. Man ska inte tro annat än någon som man ska inte tro annat än någon som faktiskt är där och kastar sten och sånt. De skitlar för fan. Ja, du är ju fan nöjda om man tar livet av en snut. Ja. Det är ingenting de liksom... Men som sagt, vad chefen verkar inte bry sig. TV4 uppger att det fanns minst 3 rapporter skrivna av polisens underrättelsetjänst som varnar för att kravaller kan uppstå i samband med Rasmus Paludans koranbränningar. De våldsamma upploppen under påskhelgen kommer att utredas och polisens arbete utvärderas. Den nationella utvärderingen kommer ledas av en extern ordförande, en oberoende alltså. Aha, med utredningsdirektiv ska vi tillägga också. Ja. Det pågår flera förundersökningar som inte ska kommenteras på förhand och vi kan inte heller kommentera hanteringen och förekomma arbetet i utvärderingarna. Det som sades vid pressträffar under och efter påskhelgen baserades på vad som framkommit då. Den bilden kommer nu att byggas ut i arbete med utvärderingarna och sedan sammanställas, skriver Anders Thornberg i en kommentar till DN. Rapporterna uppges till stor del vara sekretessbelagda. Ja, öppenhet och transparens. Ja. DN har tidigare publicerat en granskning på där flera poliser vittnar om brister i planeringen och panikåtgärder samtidigt som upploppen stegrades och spreds. 2 utvärderingar har inletts, en kortsiktig och en som ska bli klar före årsskiftet. Utöver personskador och materiella skadorna i samband med upploppen omfattades ett 20-tal polisfordon som förstördes då, och i Malmö brann delar av en skola ner i stadsdelen Rosengård, där även en stadsbuss totalt förstördes när någon kastade in ett brinnande föremål. Ett 40-tal personer har gripits, varav flera har häktats. Så att inte polisen har varit medveten om det här tidigare, det är alltså fel. Ja. Rakt av. Och sen, det är inte bara det också, du hör det här med de brunna polisbilar och sånt. Men fan, de lämnas med dörrarna öppna och nycklarna i. Ja, eller hur? Och det kan du fan inte skylla på Thornberg i alla fall. Nej. Det kan man inte göra. Han är inte ensam om att vara röten i den organisationen. Det verkar precis som att det är lite grann som den där 6 januari-prylen i USA. Ja, men visst. Kom in. Stick in min man är till sjöss. Ja. Exakt. Stick på, min man är till sjöss. Ja, precis. Ja, då. Det skrattar alla. Ja. Marinofficerarnas fruar, de skrattade alltid. Jag vet inte vad de tyckte, det var så roligt. Ja, precis alltså. Ja. Jaha, Sveriges samarbete med Israel då i människorättssammanhang. Där är ju inte Israel kanske någon sån här jättebra grej alltså. Nej, men det sägs ju att Iran inte är det heller, men det är Iran som gnäller. Jag vet inte. De säger att Sverige och Israel vill samarbeta. Sverige har alltid bildat en politisk front mot Iran, säger de då. Mm. Och när det gäller hårdvara, det har också agerat mot vår nationella säkerhet genom att vara värd för terroristgrupper, säger man från Irans sida. Vet inte, det är statssponsrad terrorist här då, eller? Nej, det vet inte jag. Ja, alltså. Nej, det är därför jag frågar. Det verkar så otydligt på något vis. Verkar diffust, de här begreppen. Ja, vad som... ja, det där med orden. Liksom. Ja, visst, det betyder å ena sidan någonting ena dagen och sen å andra sidan någonting annat. Ja, jävla svensk på något sätt. Liksom. Ja, men lite så. Va? Faktiskt. Jaha, det är väl liksom... jag vet inte om vi ska lägga så mycket tid på det egentligen. Nej. Det är ju mera själv. Det är ju bara att konstatera att Iran är också lite småsura på oss. Ja, det borde nog vara. Ja, precis. Visst. Det kan man säga sådär. Ja. Ja, men jag kan inte tänka mig ett land som inte har anledning att vara lite småsur på det här jävla landet. Nej, faktiskt inte. Det börjar bli svårt i den delen. Ja. Alltså. Tyvärr. Jaha, under vintern har flera svenska stridspiloter valt att ansöka om tjänstledighet med anledning av studier, skriver officerstidningen. Orsaken uppges bland annat vara ett missnöje då med karriärsutvecklingen, lönestrukturer och kommande pensioner. Vadå, vad fan? Alltså är de inte där främst för att skydda landet? Nej, de är där för lönen, arbetsmiljön och karriären och kommande pensioner. Alltså. Jaha. Är det den bästa jävla anledningen att gå med och bli försvaret?
Ja, blir stridspilot. Jag, liksom. Ja, jag tycker det verkar konstigt. Men, alltså. Jag hade aldrig sett en stridspilot som var där för att han ville vara stridspilot och försvara mig. Du får 100 spänn och du slipper dö kan fienden skrika. Då kommer alla och ge sig. Alltså. Ja, alltså grejen är, men, om de är där för karriärutveckling, lönestruktur och kommande situation. Då säger ju fienden, kom över här, får du Mille? Ja. Eller? Ja. Ja, men drivkraften är väl drivkraften? Ja, jag vet inte. Sen att man hårdrar det lite grann. Så. Ja. Nice, fine. Men det är ändå... Alltså det är ändå ja. Ja, precis alltså. Mm. Men man kan ju inte, man kan i alla fall inte komma högre än bli flygförare. Åh! Oh. Är det du eller jag som är från västkusten? Det var en kommentar jag läste. Okej, okay. Fine. Jag tyckte jag skulle jävlas med dig lite. Vad fan håller ögonen här på kommentarer? Ja, det där med fingerprintmålet tror jag vi lägger ner också. Så vi tänker prata om Lindsey Graham. Lindsey Graham som fortfarande stavas med E faktiskt och inte A. Nu är jävla gammal det här alltså. Ja, ja precis alltså. Men, det står ju bara Graham där. Ja, men om du ser vad du skriver i ingressen. Nej, det går till bilen. Ja, okej, yes. Då. Ja, man kan inte scrolla upp på den ner. Men hur sa han? Var det hök i sin rektor och blöve? Ja. Det tycker jag. Ja, men visst. Mm. Terroristklassning på Putin rakt av. Mm. Ja, precis. Och det är ju svårt att vänta sen. Och Putin får som han vill, då faller hela Europa och kommer rita om hela kartan. Ja, precis. Ja. Och inte nog med det. Kina kommer kalasa på Taiwan. Jämmer och elände kommer spridas över hela planeten. Alla hökmänniskor kommer få tråkig tillvaro. Det blir säck och axaska helt enkelt. Ja, det var det jag sa. Och kan man säga, han har i alla fall varit jävla konsekvent. Han är oerhört konsekvent. Han har varit hög hela vägen. Mm. Faktiskt. Så är det. Ja, men så då. Mm. Och ändå är han kvar till skillnad från McCain. Ja, det har jag precis. Ja, så är det. Men han har i alla fall fått en fregatt uppkallad efter sig. Fick han ju. Men en jävla task navigationssystem. Det hade John McCain också. Ska man säga. Den seglar in i allt möjligt den där. Ja, den seglar in i sånt den inte skulle segla in i alla fall. Ja. Eller lät saker segla in i så jag kommer inte ihåg hur det var. Ja. Men Lindsey gör väl vad han ska helt enkelt. Det är ju ingen som kan klaga på han under den resans gång, va? Det är det inte. Han har varit konsekvent. Han har ju framhållit stenhårt något valfusk har inte varit. Mm. Det är ju liksom ingen som kan komma och klaga om han skulle bli liksom någon form av... Han är ju jurist alltså. Mm. Han är ju väldigt skarp alltså. Sådär, och han är inte helt... Vi kan väl säga att jag delar en gammal film då idag. Mm. Eller en gammal föreläsning från 2015 januari. Jag tror det var 14, men det var nästan i alla fall. Ja, väldigt länge sedan i alla fall. Typ 8 år sedan. Ja, och, ett par liv sedan. Ja, men lite så. Ja. Och då, på den tiden så fanns det ju sådana senatsförhör. Det finns ju sådana roliga man kommer ihåg. Då, lite kraftigare gubben då, som frågade Ben Bernanke om han hade gjort av de där 500 miljarderna dollar och han inte, som inte han kunde redovisa. Det var ju skoj och galt. Det var ju roligt om man kunde se på det, för det var ju precis när det dök upp. Då. Det var en annan sån här grej som dök upp, och då fanns det en generalstabschef som hette Joseph Dunford. Och han hamnade inte någon slags förhör där med Lindsey Graham. Och det var ju sorgligt att se alltså. Ja, så det var ju verbal snittskärning, uppskärning. Så är det tunna skivor bara. Det var inte mycket kvar där. Nej, rollen så här. Och då tänkte man, måtte man aldrig hamna i den situationen där man hamnar på fel sida av rättskranken med den där liksom. Då måste man ha klart först vad man ska säga, om man får inte ljuga liksom. För det kommer man få äta upp då va. Och en annan sak med Lindsey är väl att han är även utbildad för, eller har liksom licens som så här för att vara militärdomare. Militärdomare. Och då kan man ju säga så här, då kan ju ingen klaga om det, för han har ju verkligen inte... Nej, han har inte hoppat på Trump-tåget, det är inget val för oss. Putin måste vara. Han står han där han stod. Han är konsekvent så det finns inget att snacka om. Så. Och det kan ju vara så att någon har tänkt på det. Inte helt, man ska inte utsluta det. Nej, faktiskt. Nej. Man kan dock utsluta att det var en svensk som tänkte på det. Nej, det kan man säga. Jag lite illa. Men det fanns ju sådana ekonomiska rådgivare också. Ja, Trump hade ju en, vad nu hette. Precis. Du, och så kommer vi till höjdpunkterna i tillvaron nu alltså. Äntligen lite seriösa grejer. Det är Mello på gång. Vi är ju Mello-vecka. Jajamän, det är Mello-vecka. Det är Mello-vecka, Det var därför jag var lite grinig förra veckan. Det var sån primello. Ja. Men du ställde frågan lite grann om Redby kan tänkas vara inblandad i Mello.
Ja, jag undrar om det är det. Kanske jag för mig att huvudsponsor för det här är revisionsslagen. Ja. Då är någon form av BBC-företag alltså. Ja. Skulle Red Bee kunna ha påverkan på BBC kanske? Skulle Red Bee inte kunna ha det? Nej, men jag tror folk förstår ungefär vad de siktar. Ja, va? Jag tror också det. Mm, mm. Däremot, ingen förstår vad de siktar och inte de själva heller. Det är det här gänget som utgör försvarsmakten för det här landet då. Alltså. Ja, eller krigsmakten som man även säger, eftersom de är oftast på driven i andra länder när de håller på med sin verksamhet. Ja. De håller inte på, nu ska vi i alla fall öva och försvara det här landet helt plötsligt. Ja. Ja, och då kommer försvarsmakten genomföra en totalförsvarsövning i Jämtland och Västernorrland under de kommande 2 veckorna. Övningen sker tillsammans med bland annat länsstyrelserna i Jämtland, Västernorrland och Ragunda kommun alltså. Och det måste ju vara betryggande alltså. Och Östersund kommun, Sollefteå och räddningstjänsten och polisen alltså. Och totalt kommer 1500 personer delta i övningen. Ett av de stora momenten är övning med många som agerar skadade vid hembygdsgården i Hammarstrand nästa onsdag. Ja, det där är ju lätt för svenskar att göra. Det är bara att spela skadade, bara gå och lägga det någonstans. Är du svensk så är du skadad. Ja, ja men så. Ja. Precis. Så kan man ju faktiskt säga. Ja, man är där. Jaha. Och sen kommer vi in på lite webb-tv. Vi brukar göra det. Och nu har vi fått nu får vi lära oss att DN utnyttjar kriget för attack mot webb-tv enligt webb-tv. Dumma DN. Ja. Lars Bern och Magnus Stenlund kommenterar DNs smutskastning av webb-tv i artikeln den 6 maj. Och det är ju klart att de ställde ju till det här kriget alltså. För att kunna ge sig på webb-tv. Det är högst troligt faktiskt. Det tror jag. De tänkte, vi har problem, vi har webb-tv, vi måste dra igång. Och som om en händelse då, när de här, och Vilgert, han var väl lite stressad, som jag förstod från Hugin och Munins sida, som kvittrade om att han blev liksom lite, gick runt och var lite stressad och sur, för han var ryss-smetad, eller vad fan, Putin-smetad. Ja, så där hörde jag visst att det var också. Och nu tycker Lars Bern en massa saker här, och förmodligen som alltid att det ska bli världskrig och de här grejerna. Det har de alltid tyckt. Ja, så länge jag har följt alltså, det ska man väl kanske säga då i alla fall till han Magnus Stenlunds försvar, som jag annars försvarar lite grann, för han är inte hopplös på det sättet, men det här med atomvapnet alltså, och den så att säga militära nyttan eller användbarheten där, alltså det där måste man nästan komma över lite grann. Man får inte vara hur barnslig som helst alltså i det här. Man får fan tänka efter lite här. Det går inte att sitta bara och lalla liksom. Och där kommer problemet är, det skulle jag säga, är så här alltså, att i det här läget då, när man som vill gått och Lars Bern och de här har då jobbat i anslutning inom investorsfären så där på det sättet. De har aldrig varit utanför den. Nej, i princip inte alltså. Då måste man ändå förstå att det blir ju lite så här halv beige då, när de börjar gnälla nu då, när de blir slängda under bussen. Vad fan trodde de? Ja, men så, vad fan trodde de? Ja. Ursäkta mig, liksom, egennytta är väl egennytta, och spelar man på den fiolen så får man väl för fan då får man antingen inte fatta att någon gång blir man offrad, eller så får man offra andra. Ja, det är ju bara det. Vad är problemet? Ja, liksom? Samverkan som bygger på egen materiell nytta, liksom. Ja, men, kom igen nu, för fan. Det är ju beklämmande. Alltså. Ja, det är helt bedrövligt. Sådär. Men det här med atomvapen då. Ja, men militärens, först och främst ska de försvara då, men om de nu ska anfalla, själva vitsen med att anfalla, det måste väl ändå vara att vinna territorium, va? Ta terräng alltså. Ja, ta terräng, vinna territorium. Markkontroll. Ja, det är därför du invaderar. Fysiska markytan alltså. Om du drappar ett atomvapen där, så enligt den officiella historien så kan ingen vara där då på 758 miljoner år eller liksom. Så liksom, vad har du då för militär nytta av? Om militärens nytta är antingen försvara sitt eget territorium eller utöka det. Vi var ju någon jävla stjärna som tyckte att vi spränger över vårt eget brända jordens taktik. Och då kan vi aldrig resa tillbaka dit i alla fall. Nej, exakt. Och det kan ingen annan heller, så där fick de. Liksom, ja, men kom igen liksom. Det där bespar oss, gör det. Ja, tack. Ja. Och ja, som sagt, någon reklam är ju någon reklam så att säga, och ja. Jag vet inte. Det är, ja, men det, vad det är. Ja,
Vi kan säga att nu får Sveb-TV då uppmärksamhet, större uppmärksamhet då i det allmänna medvetandet. Och det är inte dåligt alltså, för då kan mer människor kanske se det. Ja, men att alltså, det fyller ju en viss roll. Så här. Ja, ja, ja. Och det är därför jag säger Stenlund är inte hopplös på det sättet. Det är ju alltid några som fattar någonting nytt i alla fall. Så det sen kan man ju säga att analysen inte kanske är... man kan inte begära att folk ska sitta här och vara dryga och spydiga om allting. Liksom. Det går ju inte. Det får ju finnas gränser vad folk står ut med. Ja, visst. Faktiskt. Precis. Och då kan man ju tänka sig att då fyller ju det där lite roll. Och de kanske vill ha enkla, klara och sådär. Och säga så här är det liksom på något vis. Och sen kanske det inte är just så, men det är i alla fall någonting lite annorlunda. Vad de det är i alla fall rätt riktning. Ja, precis. Alltså. Ja, men näsan det får ta sig delar. Ja, men precis. Ja. Mm, absolut. Jaha. Och så är vi inne på pissekojan här då. Och namnet väcker ju frågor förutom... För det är ju en sån grej som man säger så här, men vad är det liksom? Vadå? Ja, barnbarnet i bröst, finsk president? Nej, inte barnbarn. Barnbarnsbarn. Ja, men okej då. Ja. Så, ja. Mm. Och ja, initiativet har gått över till Ukraina, säger Paasikivi då, från sin pulpet på Försvarshögskolan. Uppgifter från det brittiska försvarsministeriet gör gällande att Ukraina gör framsteg på flera fronter i landets östra delar i kriget. Joakim Paasikivi, överste löjtnant och lärare vid Försvarshögskolan, säger till DN att han anser att uppgifterna är trovärdiga. Initiativet har gått över till Ukraina, säger Paasikivi. Han bedömer att stödet från väst, bland annat i form av nya vapen, har varit avgörande för utvecklingen. Dessutom spelar det in att de ryska styrkorna är slitna och att Ryssland inte har lyckats ersätta sina förluster fullt ut. Alltså. Vilket Ukraina har gjort då? Ja. Ja, ja. Det är ju lite som det är här nu. Det är ganska så det är ganska mycket, lite som det är. Liksom. Ja, precis. Så är det. Ja, och som sagt det här med Clark-filmen på Netflix alltså. Ja. Det är någonting som tas upp i dagens juridik alltså, av någon anledning. Och det är där citaten är då, både från Clark och Tommy Lindström. Och som sagt, det är ju både terrorismen och narkotikapolisen och narkotikalagstiftningen och de här grejerna i ett här nu. Nu buntas det ihop. Liksom på något vis här. Och därför kanske det inte är så troligt. Och det är lite, jag tycker det är lite kul han säger det. Nej, det är ju du. Ja, visst. Alltså. Ja. Och han, Tommy Lindström, där, han säger ju så här alltså, inte artikeln. Vid Norrmalmstorgsdramat, där det i serien beskrivs som att Tommy Lindström var den som hämtade Clark Olofsson och förde honom till banken, så var han inte ens med. Nej, nej, det var ju Stockholmspolisen som skötte det. Han säger, Tommy då alltså, säger att han tycker det är tråkigt att de poliser som jobbade med Clark betydligt mer inte får den uppmärksamhet de förtjänar. Ja, eller hur? De kanske hade frågor helt enkelt. Saker som inte var helt glasklara som de undrar. Varför blir det så här? Kan vara så. Jag menar, jag tycker det är en jävla intressant... Om man börjar rota i det här då, vad händer samtidigt till exempel? Och det var ju liksom det här med kapningar va? Och ta gisslan som var en sån här grej. Det verkar som att man satte någon, det var ett modus operandi som skulle liksom etableras i allmänhetens sinnevärld. För det hade ju börjat någon år tidigare där, vill jag minnas. Det var ju precis alldeles efter det hände en massa andra konstiga grejer i de här sammanhangen. Det var väl någon sprängning av någon ambassad också va? Ja. Just det, det var det. Och, eller var det en mördad ambassadör var det förresten? En mördad ambassadör. Och sen var det sprängning av en ambassad. Och sen var det dessutom kapning av ett plan. Alltså. Det helt plötsligt dök de upp va? Sådär på bred front. De hade samtalat allihopa. De sa så här, de hade nämligen det stora konstituerande mötet för den globala terrorismen. Höll de på ett bestämt ställe. På Bulltofta. Nej. Inte och den ska ni läsa, för den är sån här, den är helt underbar. Alltså. Läs det där, så... Googla Bulltofta terrorister så hittar ni den där flygplanskapningen och sen kollar ni, för det är inte vem som helst, det är ju vem som viker sig för alla de här kraven och håller på och tramsar. Och dessutom de här terroristerna som ska utlämnas också, sista man vill inte gå på planen. Den svenska justitieministern, han är ingen mindre än
Geir-affärens Geir helt enkelt, på tal om sådana där som alltid har saker i, eller händerna i fel, på fel ställen. Ja, då, hyfsat sådär. Fel jävla ställen. Ja, men det där var ju, det där är helt otroligt alltså. Ja. När man läser den där, då kan man konstatera med att, men det här är ju alldeles uppenbart någonting bakom. Då kan man ju säga så här, om man leder ut det där, börjar man titta på Jugoslavien, vad som hände, och det här med Kroatien, och när Eriksson kom in i de där sammanhangen, och man kan konstatera att det här har ju varit rätt så lång tid innan det kommer i påse alltså. Ja, så man kan konstatera att Eriksson fanns det gott i förväg innan Tito kom dit. Ja, man kan säga att 28 var de väl där, va? Ja, 31 i alla fall vet jag. De var säkert där 28 också, men 31 var nog tidigast att hitta, helt konfirmerad. Då öppnade de ett dotterbolag. Ja, just det, precis. Med en halv miljon i aktiekapital. Ja, och sen har man då ägnat sig åt den här vanliga typen av demokrati och fredsutveckling på de här ställena då, med hjälp av ombud, proxys alltså. Mm. Och sen ska de här då bli någon slags farlig entitet i det allmänna medvetandet, och då behöver man liksom flagga upp den här typen. Ja. Och att folk blir knäppa, och då måste man ha in liksom ett psykologiskt tillstånd, varför en gisslan som kanske befinner sig i lokalen just när det här ska gå till då, så att säga. Och så vidare. Det är ju liksom inte så att man släpper ju inte så stora delar så att man riskerar utfallet till slumpen, det gör man inte. Nej. Man har naturligtvis, de som hamnar som gisslan ska man ju så att säga i dagens läge, eller ur dagens perspektiv, konstatera att de är ju skäligen misstänkta. Det är ungefär som det här med mord finns oftast i förövarens bekantskapskrets då. Det är mer ovanligt att det kommer en mördare sådär utifrån. Bara som slinker förbi och bara mördar. Det är bara om man är statsminister och statschef som det är. Ja, men så. Precis alltså. Elon Musk, han välkomnar Donald Trump tillbaka till Twitter. Mm. Det har vi ju kört för det med att gå baklänges så här. Men det kommer längre än det har vi gjort. Ja, när du kommer till bit så går det precis första. Alltså. Ja, men sådär alltså. Å andra sidan så var jag iväg igår, så då fick jag höra liksom att det första de tittar på när nya mysen kommer, det är att är de under en timme så känns det lite besviket. Eller under två timmar menar jag. Ja. Det känns lite kort sådär. Och sen fick jag även höra att söndagar var ju sämsta, för mysen räcker bara i 2 dagar. Ja. Så fredagsmysen räcker bara till liksom, fredagen och lördagen. Söndagen är det bara gå och vänta på måndag. Jaha, nu visar det sig i alla fall att Fauci, eller Fox, ja, blåsningen alltså. Fraudsy, kallar han vad du vill. Ja, det visar alltså att det har fått lite pengar, 350 miljoner dollar va? Hemliga betalningar. Ja, till Fauci och några andra. Collins och sådana här. Ja. Det verkar inte så bra. Nej, det ser ju inte så bra ut. Det blir bara svårare ur alla perspektiv att upprätthålla. Det blir bara torsk. Jag menar, enda anledningen till att Fauci liksom inte åtalar sitt i fängelse än, det är för att det är mycket mer skit som ska upp innan han kom. Det är det enda jävla anledningen. Det är bara alltså exponeringsskäl. Ja, men så. Han är fri av exponeringsskäl alltså. Man ska inte, det hade inte varit så bra idé att ta då, om vi så säger då, låsa in Wallenberg, Soros. Nej, visst. Nej. Clinton och lite till sådär. Nej, det är sämsta sättet att göra det. Är liksom... De tar du sist. Eller bland. Ja, Wallenberg de sista, tar man först då, men sen får de att... Jo, men så, men han tar man i smyg. Men där kan man ju säga så här, där måste man förr eller senare gå ut med att man har kontroll över dem. Det har man egentligen gjort redan. När man gör det, då kommer liksom förklaringen till varför utvecklingen har gått som har gått i de lägre leden. Deras egen förklaring då blir ju då, aha, fan också, vi har torskat liksom sådär. Ja, men de kämpar ju för det gamla vanliga, så vi står på liksom. Och så fortsätter de att bete sig som de alltid har gjort. Och fortsätter de att avlyssna och fortsätter att dokumentera den här verksamheten med allt ifrån val till jag vet inte vad. Så. Men för att det här ska fungera så måste man ta det som vi sa tidigare, lite som jag sa i något mys innan du dök upp här och störde mina ädla tankar. Så att man måste liksom ta det, låsa upp till så att säga. Ja, visst. Ja, och sen måste man börja trycka underifrån också. Mm. Och det är därför det här är ett folkbildningsprojekt. Va? För det är bara underifrån som någon bestående... Ja. Kommer inte någon förändring underifrån så kommer ingen förändring. Då kommer ingen alls, nej. Det är inte sikt bara. Det är bara så alltså. Och Ukraina slutar leverera. Ja, men eller hur? Stoppar gasleveranserna från... Ja, men det är fantastiskt. Ja, ingen, det är fantastiskt. Det är ingen det. Kan klaga på varken Donald Trump eller Putin. Nej.
Nu är det faktiskt Ukraina som stoppar gasleveranser. Det är Zelensky som gör det här, ja, som gör energikrisen. Den stora frihetskrigan. Nu är det Zelenskys fel att priserna kommer gå upp. Vad dumt. Ja, frågan är om man inte ska ha lite för snuspriset också. Det kan han få. Vad sa man då? Snus är snus. Ja, just det. Ja, ja. Det var grejeraffären. Ja, ja, precis. Mm, mm, mm. Ja, ja, ja. Strunt är strunt, ja. Ja, ja. Mm. Och ja, jag vet inte. Nvidia där de här spelen alltså, och de här konsolerna och såna här grejer. Mm. Det har ju visat sig att de här komponenterna verkar vara på något vis kunna påverkas utifrån dem också, precis som de här röstmaskinerna. Och sen har man ju naturligtvis engagerat folks datorer i sån här kryptobrytning då. Mm. Det är väl ungefär så man kan tolka det där, och så får man tydligen inte göra då. och för de skriver att det var under räkenskapsåret 2018 som Nvidia inte tog upp att kryptobrytning stod för en betydande del vad gäller försäljningstillväxten av chipdesignande för gaming i den kommunikation till marknaden. Myndigheten hävdade att Nvidia kände till att chippen var populära för det här ändamålet, men inte delade med sig av den informationen till investerare. Ja, det där är ju lite konstigt faktiskt. Men det här med bitcoin är ju som det är alltså. Men och återigen, det här är ju en övergångsperiod. Alltså det måste finnas någonting annat än räntebelastad skuld som är så att säga medium i värdebevarandet i det här. Och det blir naturligtvis då någon form av naturresurser, form av metaller eller vad det kan bli för någonting. Och sen kanske någonting annat av mer digital form också här för att få det här lite mer lätt administrerat. Mm. Och så, som vi har sagt alltid då, så är det så här att det är under en övergångsperiod. Alltså. Men det går inte hur länge som helst med att tro och sitta till med en guldtacka. Liksom. Det kommer inte fungera. Alltså. Det alla kommer förr eller senare förstå att till och med kung Midas gjorde det med åstören ändå. Jag tycker det borde räcka. Alltså, har vi haft guldmysfot? Ja. Mm. Har vi kvar det? Nej, varför inte? Uppenbarligen fungerar det inte. Nej, men då så. Nej, men det var ju för att inflationen, men det kan man ju säga. Ja, det var ju också för att de spräckte det med flit. Ja, för, och det där är ju men liksom, men det, där, det är ju dumt bara alltså. Ja, för du hamnar också alltid i det här liksom. Vi kan inte ha liksom ett system där vi främst tänker på vår egen individuella material. Nej, dels det går inte. Dels och då går alla de där grejerna bort alltså. Ja. Men samtidigt går det ju inte att ta för stora steg heller alltså. Nej. Men samtidigt kan du inte ha liksom värdet i ett ekonomiskt system då, det bygger på brist. Nej, men så, nej. Nej. Du kan inte ha grundstenen byggande på bristerna liksom, vilket ju är guld. Det bygger på brist ju. Och sen har vi den gamla KJS-soldaten Micke Frisell igen då. Grattis alla granatgevärsskyttar i Försvarsmakten. Kontrakt är klart med Saab Dynamics, det kan man ju säga då. Och den nya programmerbara spränggranaten HE-448 till granatgevär M4. Försvarsmakten får en granat i världsklass alltså. Värde på beställning är drygt 800 miljoner och leveranser börjar nästa år. Ja, får hoppas att Ryssland inte invaderar för det nästa år. Nej, får väl hoppas det. Ja. Mm. Ja, det är ju lite... Så sagt, det är så dumt så liknar ingenting. Det är klass. Men där ska jag väl faktiskt i ärlighetens namn säga att jag ska inte uttala mig för mycket om just den personen i den saken i någon negativ mening, för det behöver faktiskt inte vara så. Nej, och det måste finnas människor som kliver framåt i de här sammanhangen. Ja, det kan man väl säga i alla fall. En sån som inte kliver framåt utan kliver bakåt alltid i de här sammanhangen, det är ju i alla fall Åsnelund. Det kan vi säga. Vi kan skita i den där granaten och Frisell så länge. Åsnelund behöver man aldrig bekymra sig om vad man har med honom. Så är det. Och nu är det helt säkert. Nu är det Novichok på gång. Nu är det Novichok på gång, Nu jag stod med U och stod med O. Alltså, det var fel av mig. Där hade jag fel stavning i alla fall. Inte på Instagram. Okej. Putin-experterna, alltså politiker i Sverige, kan giftmördas. Ja, och om ni då kan vi anta att, utan att läsa artikeln, kan vi anta att vi behöver inte säga att det är Åsnelund heller först. Utan vi kan konstatera då att det måste vara någon av det vanliga gänget. Ja, men så. Men vadå Putin-expert, då är det nog Åsnelund och sådär. Ja, och då är det Ryssland. Då är det Ryssland. Och då är det inget bra. Så för att göra det här lite mer trovärdigt då, så säger man så här från Aftonbladets sida då, att
Ja. Det är dessutom Expressen och inte Aftonbladet, ska jag väl lägga till också. När jag tänkte, fan är det Aftonbladet då? Ja, under 1990-talet var han rådgivare åt Rysslands dåvarande president Boris Jeltsin. Boris Jeltsin, eller egentligen på ryska. Mm. Han har träffat Vladimir Putin vid flera tillfällen och betraktas som en av världens främsta experter på den ryska ekonomin alltså. Mm. Ja, det beror ju på. Men okej. Ja, i en intervju med för Expressen varnar nu den Washington-baserade nationalekonomen Anders Åslund bara alla de här grejerna, det är liksom ett, ja, så det är vad det är. Anders Åsland, för att politiker kan komma att giftmördas av ryska agenter i Sverige. FSB har en anonym, eller en ansenlig grupp som enbart pysslar med giftmord. Och de opererar både i Ryssland och utomlands. Och det är ju jävla, jag vet inte om du ska, om du inte skrattar först så ska du börja. Nej, men fan vad han vet alltså. Det är helt, ja, det måste, han har ju träffat, det var en årsredovisning. Ja, men han har ju träffat Putin några gånger. Det måste vara Putin som talat om detta fan. Nej, men jag tror de har en sån här årsredovisning. Så att vi har 228 man eller 355 eller 6000. Ja, ja, ja. Nej. Och så är det sådana Rysslandsexperter som får komma på dem då, som Åslund och... Ja, men så tror jag. Ja, det kan vara så. Det kan vara så. Ja, jag vet inte. Men nej, nej, det tror jag det alltså. Ja. Det, men... Ja, men då blir det Novichok. Ja, blir det något så blir det Novichok i alla fall. Ja, det är helt säkert. Ja, alltså. Det, mm. det är, och är det någon som tvivlar så är det bara att fråga Luleå. Umeå menar jag. Ja, de vet. De vet, ja. De vet, så är precis. Det. Ja. Ja. Hur de kan veta vill de inte tala om, men de vet. I alla fall inte för Sergej Lavrov. Nej. Ja. De vill inte alls prata med Sergej om det, så om de samma saker. Nej. Det verkar värdelöst alltså. Ja. Det är, ja, men det är lite trevligt faktiskt, måste jag säga så. Jamen. Och ja, vad ska vi säga, människohandeln i Ukraina alltså, den ökar ju längre tiden går, och så är det naturligtvis, ja, samtidigt inte nu heller, eftersom ja, den ökar väl initialt kanske, men ja, sen är det ju meningen att dämpa det här, så det, eftersom den är en del av den så att säga strategiska planeringens målsättning i det här, så får man ju faktiskt anta att om ryssarna börjar dra sig tillbaka så i den delen så att säga, ja, de drar sig inte tillbaka för att när det ska bli värre, nej, då blir det ju bara svenska medier som tror det. Alltså. Så är det. Så är det. Men annars kan man säga överlag att ja, men det är klart, när det blir krig så ökar människohandeln, absolut. Det är ju en av spin-off-effekterna på det, liksom, som absolut inte missas utan de är regelriktiga. Sveriges Radio får man väl anse vara någonting som står, vad ska vi säga, Investor rätt nära. Hyfsat, det tror jag. Så alltså. Det är som ett husorgan, skulle man kunna säga. Det kan man också. Ja. Det är möjligt att det finns... jävla partsinlag. Det kanske till och med finns en tunnel med en arsenalskålsan och... Fan vet. Maybe baby liksom. Mm-hmm, ja, Sveriges Radio skriver att trots att Eurovisionen har regler, Eurovision alltså, smygs det ändå in politik i bidragen. Det är något som sker återkommande, att man enkelt får uppfattningen om att Eurovisionen inte är något annat än politisk teater paketerat som bröd och skådespel. Till exempel anges den finska kyssen som Kina fick att censurera tävlingen då, Armeniens symbolfulla bidrag och en smäktande ballad om Portugal som blev startskottet till en revolution. Det där vet jag vem som har skrivit den här texten för övrigt. Och det var inte den jag läste nu, det var någon annan som hade delat den som hade trillat in på min sida. Ja. Och det här vet jag, jag misstänker att det här kan du känna till vem som har skrivit. Ja, du kan ju ta det där, du som gillar att snacka om det där så mycket. Ja, jag har ju varit igen, men kan säga, jag är inblandad i tråden där, det är jag. Är du? Du kunde inte låta bli. Nej, det kunde jag fan inte. Nej, okay. Nej, men han har ju rätt i sak. Ja, det är klart, han vet vad han har fått ifrån. Ja, absolut. Så är det. Ja, så här kan vi säga i alla fall, att ordet empati saknar relevans för det svenska språket. Ja. Och jag läser bara lite kort här nu. Och är det så att ni vill ha en lång föreläsning om det där, så kan ni hålla den. Men jag tror inte, ni hör ingen, jag kommer inte höra någon som ringer, så det blir ingenting. Nej, det är inte mig. Ordet empati har ingen bäring på verkligheten, eftersom ordet empati betyder ha förmåga att uppleva, känna och förstå kännande. Ja, andra känner. Ja, precis. Ja, andras upplevelser helt enkelt. Och man har bara sin egen upplevelse, man har ingen annans. Men det är ett intressant ord att kolla, så om du får tag på gamla ordböcker och skit så slå gärna upp empati, och ju äldre det är, desto, alltså det har ju skiftats i innebörd över tid sådär. Det har glidit. Det har glidit, ja. Den svenska akademin alltså. Ja, alltså det är en språk. Jävla svin. Ja, det kan. Men då skrev inte de någon form av politisk ledare, han heter?
Benglund. Benglund, ja. Slänglund. Ja, ja. Kalla ja, vad du vill. Ja. Varför då? Vet inte de flesta vad ordet betyder. Om du menar att den känslan har försvunnit från de flesta så verkar det ju så. Men ja, nu blir det, alltså, empati är ju ingen känsla i sig. Det beskriver ju alltså en förmåga att känna andra känslor än sina egna. Ja. Då, liksom. Alltså, redan där ser man ju då liksom hur förvirrat det är. Ja. Man ordförståelsen och sånt. Va? Och jag menar, det här är ju inte skitsvårt. Alla begriper ju med en gång. Om inte du och jag förstår samma ord hyfsat jävla likadant. Men så kommer ju du i alla fall in i den här tråden och du kan inte ens låta bli. Så det, nej, men och så är det 21 svar emellan också. Så det ja, men jag är hyfsat med i den tråden. Ja. Men det är andra sidan, det är ingen som är oense i den här tråden. Vi är hyfsat överens allihop. Ja, du har suttit och skroderat. Ja. Jag hinner aldrig läsa det. Nej, du jobbar ju lite med... Ja. Jag har nya DOJ-anteckningar, men den här vill jag, den har jag skrivit också. Ja, den kom där igår i alla fall. Ja. Men du delade igår. Ja. Och FBI har panik då efter att Trump twittrade att han visste att han blev spionerad på då. Mm. Och det här kommer ju bara gå längre och längre. Ja. Och det här är ju liksom någonting som har med Durham-utredningen. Den har jag inte varit inne på. Jag tror vi skiter i den. Det kommer bättre ner. Mm. Det är långt som fan också. Mm. Jaha, det där är ju som det är också. Och Stoltenberg. Ja, alltså det här är bara för mycket. NATO-chefen har testat positivt för covid-19. Supernytt, Aftonbladet här. Men vad i helvete, tog han PCR-test alltså? Som inte gäller i USA, inte annat. De gäller inte i USA, ja. Va? Det han gör. Jag... Kan han inte ens hålla isär det här längre? Han måste ju för fan stå lojal med någon som betalar. Han kanske tog ett annat test. Nej, jag vet inte. Ja, nej, jag vet inte. Ja, men ja, det är konstigt. Ja, precis. Det är jättekonstigt. Jaha. Det är ju konstigt. Och som sagt, de här politiska skandalerna skakar Eurovision. Där har vi det där ifrån då. Jaha, och sen har vi Stensö. Jag har varit ute och liksom... Mm. Kartlagt reportrar och forskare från FOI och det där är ju jävligt spännande alltså. Ja, fan det är intressant. Det är bra. Jag är liksom fan, ett bra journalistiskt hantverk. Ja, absolut. Det är överhabilt alltså. Jag gillar bra, mycket. Men, det är inte alltid jag har tid tyvärr att titta på allting. Jag hinner fan liksom inte, men fan, jag gillar hans grejer. Nej, men det där var ju lite sådär konstigt. Och sen kom ju han den där jävla, vad heter han då? Östen. Ja, Ray Rönne i alla fall. Rönne, ja, något sånt där. Han brukar ju vara på den här mailinglistan jag var med på, ska jag säga. För nu har de tydligen tagit bort mig och upptäckt att jag sitter och skvallrar. Det är bara för att jag sitter här. Jag tycker det är roligt liksom. Tycker jag, då får ni lägga till mig. Det är ju sån här alternativ. Ja, jag har varit med där i länge. Så, för jag har ju liksom, så den har inte kommenterat så de vet inte. Ja, har ingen koll liksom. De upptäckte ju en gång då att Säpo var med på listan. Så det var ju bara... Ja, men det är den nivån liksom. Sen blir de mosams också där inne på den här listan. Och så hotar de varandra med polisanmälningar. I det här systemet. Ja, det var för mycket alltså. Mm. Ja, och nu hade i alla fall Rönne, han hade väl ringt upp då. Ja, det Stensö. Sa du. Ja, för jag snackade med Stensö igår då, tidigare då. Sen han och Rönne ringt på kvällen i alla fall och sagt att han visste vilka de här två som tog bilderna var. Sen hade ju Stensö sagt att det där tror jag inte stämmer liksom riktigt. Så är det nog inte riktigt sådär. Och ena namnet kunde man ju liksom, det var han hade kollat. Och sen så gick han ut med det där. Namnen som han själv hade i alla fall. Så att säga, trots de här ganska omfattande grejerna som Stensö håller på med FOI och med SVT. Va? Så kör då Öystein Rönne då sin påse där. Liksom. Ja, och det gör ju liksom att det här som Martin Stensö har gjort, det ser ju liksom lite eljest ut. Då. Så då, det är ju frågan då i det här då, vad gör han så där för Rönne? Varför gör han så här? Heter han Rönne? Och varför gör han så? Det är ju bara två saker. Alltså, antingen så har han inte riktigt det uppsåt att han utger sig för att ha, eller också så... Är han helt dum i huvudet? Ja, så kan man säga. Alltså, det är snabbt. Det är liksom inte så mycket att be. Nej. Det kan inte vara så... Det finns inte så många mellanlägen kvar liksom. Nej. Ja, det här är konstigt alltså. Det är jätte... Det är helt otroligt märkligt faktiskt. Ja. Skarp intern kritik mot NATO-dialogen. Ja, det har vi ju varit inne på. De blev lite
sura här och börjar ju ge sig på varandra då. Ja. Enligt Marcus Oskarsson också. Jajamän. Det där är ju inte så trevligt. Ja. Nej. Nej. Och så är det Marcus som sagt vad som får rapportera om det. Liksom, sådär, så. Emellan vargrapporterna. Ja. Ja. Han är ju vargexpert. Till en dels glada, flinande miner liksom. Åh, nej, fan, alltså, ja, det krävs större och större popcornskål nu. Ja. Och så har vi Jökmarken. Gunnar Hökmark skriver i en debattartikel i Göteborgsposten där han uppmanar svenskar att sluta romantisera Sverige. Så kallade neutralitetspolitik. Sverige klarar sig utanför andra världskriget genom att vi vek oss för Hitler. Det var inte det enda vi gjorde med Hitler. Nej. Ja, det var inte neutralitetspolitik utan eftergiftspolitik. Jag ska inte säga att det som fattade besluten då gjorde fel. Men det var inte något uttryck för hög moral. Det är då. I det sammanhanget... Säger den moraliska resan. Jag kan ta det på en kort mening. Jag kan säga så här. Någon sa i anslutning till Washingtonförhandlingarna att familjen Wallenberg räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Så vitt det är känt här och då. Här idag alltså. Mm. Så är Gunnar Hökmark fortfarande tämligen lojal mot de här företagsintressena som styrde då med den moral som de uppvisade vid den tiden. Det är liksom... Ja, jag har inget att tillägga. Mer än hej då, Hökmark. Ja, hej då. Jaha, och... Ja, så har vi då Åsnelund, liksom lite av en ny favorit, så han har bråda dagar, det är han och, Jag skrev mycket om Åsnelund för några år sedan. Jag har aldrig hört talas om det. Det gick helt åt helvete förbi alltså. Ja, det kan vara. Fan vad det är sköt över. Men nu alltså. Det var ungefär som den föreläsningen 2014 eller 15. Ja, det var liksom så där alltså. Mm. Ja. Det är underhållstjänst och sådär. Ja, men alltså, fördelen är att nu är det gjort ju, och det finns ju, så nu bara plocka fram det för nu passar det, va? Det är ju fördelen de har varit lite tidigt. Ja, Åsnelund i alla fall, han kan inte haja riktigt för NATO inte kör lite mer minsvepning utanför Ukrainas hamnar och öppnar de här för internationell sjöfart då. Ryssland har ingenting att göra med att få hålla på med de här blockeringarna och så vidare för internationella vatten i Svarta havet. Mm. Ja, sådär. Och Zelensky, han säger till då att det måste stoppa de här blockaderna av och dessa samlar och så vidare. Mm. För att förhindra en global livsmedelskris helt enkelt. Ja. Men vad fan sa inte Erdogan någonting om att han släppte någonting genom på spåret? Men han sa det. Han sa det. Ja. Mm. Spelar ingen roll om det var NATO-skepp eller inte. Nej, just det. Så var det också. Ja. In det kom de inte. Och så kom Åsa-Nisse alltså. Han är inte grönhårig då, ser du det? Nej, det behövs inte längre. Han behöver faktiskt inte måla upp sig som en clown nu längre, för alla vet vad han är. Nej. Det reducerar ju bara för... Men nu har han ju superfokus istället. Nu har han fått superfokus. Ja, det är klart. Det är bättre. Och vad är det han har superfokus på? Inflation liksom. Inflationsstopp. Det ska han fixa här nu. Inflationen ska betvingas alltså. Och sen ska han slänga ett getöga på penningvärdet också. Mm, mm, mm. Sa han i den här. Ja. Han är gott vid hålan, Ja, faktiskt. Ja. Det får vi ändå tillstå alltså. Jaha, och det där är ju lite kanske... speciellt alltså. Ja, det här med så att säga, den juridiska grunden eller den rättsliga grunden för det här med Ukrainas självständighet. Vad hände 91 där egentligen? Ja, liksom, hur var det? Ja, när Sovjet bröt ihop. Och om nu Ryssland har satt sin ryska rätt, sitt ryska rättssystem över det internationella. Och, det kan och man sen förklarar att det här som man gjorde. Mm. Godkänner inte vi. Det godkänner inte vi. Nej. Och det har man naturligtvis kollat då. Hur ser den rättsliga grunden ut? Det har man nog fan kollat, ja. Ja. Och den med avseende på hur FN reagerar i de här sammanhangen. Mm. Så lär det ju inte ha varit sådär... Det kan ligga någonting i vad han Mo King sa. Vad heter han? Moon. För detta... Ban Ki-moon, ja. Ja. Welcome Mr. Chance. Hette en bok av Inga-Britt Alenius om honom.
Ja, hon var ju revisor där. Efter ja, det vet jag att hon har varit. Hon var ju på Riksrevisionen där. Men där passar hon ju inte så bra. Alltså. Nej. Det var faktiskt... Det var lite bra. Alltså. Ja, det var exakt så. För det där är faktiskt en dom som jag alltid har tyckt. Fan. Ja, du ville till och med utreda sig behind rörelsen. Ja, jajamän. Mm. Men ja, hon har nog fördant det. Men hon verkar inte så förslagen. Så där. Nej. Men hon kan nog vara liksom i någon mån en statstjänsteman... Alltså det borde vara på något sätt liksom. Lite och det hållet. Men hon har ju haft ett familjeumgänge som kanske inte går av för hacker. Och borde jag skaffa en rätt stora insikter bara det kan man ju säga. Men det kan vi ju lämna därhän så länge. Och det här, Ban Ki-moon han hävdade ju att det fanns den rättsliga grunden för Ukraina. Den var väl lite som inte alls. Det var ingen grund överhuvudtaget. Utan det var bara skit. Och ja, vad ska vi säga... Ja, är det så så är det, så är det ju så. Liksom. Ja. Och om de här grejerna kommer upp att man så att säga har då förklarat det här ogiltigt, då är det ännu värre. Ja. Men sen den meningen. Men det blir ju Kina och Taiwan. Ja, men Taiwan är en del av Kina. Om nu Kina gör någonting med Taiwan, det är där en inbördes fråga. Ja, precis. Fråga. Alltså. Ja. Liksom, hallå eller? Ja. Men man måste ju fan fråga sig, vad fan gör ens USA där nere och NATO och västmakten? Ja, vad ens gör de där? Varför är de där? Där blir, om Kina eller Ryssland bygger sig fast på Kuba, han har inte blivit ett jävla liv. Jag vet inte. Ja, men nej, det vet inte jag heller. Men jag misstänker att det blir ett jävla liv. Men tvärtom, ska men funka han, liksom. Jan Emanuel har ju hotell där. Ja, det förvånar mig. Det gör det fan inte. Det kan ju bli intressant att se. Kuba, det där nu som går så jävla mycket kox igenom också, va? Ja, och du menar att den svarta sorten? Kox i lasten? Nej, var inte vad jag menade. Faktiskt. Ja. Det här verkar konstigt. Vi kan nog fan komma till det i framtiden, kanske. Jaha, det var ju konstigt, alltså. Ukrainas president Vladimir Zelensky sa på måndagen att han hade diskuterat försvarsstöd till sitt land mitt i konflikten med Ryssland med Sveriges premiärminister Magdalena Andersson. Enligt Zelensky var andra samtalsämnen energisamarbete mellan Ukraina och Sverige och skärpning av sanktioner mot Ryssland. Andersson twittrade för sin del att hon uttryckte ett orubbligt stöd för Ukraina under sitt telefonsamtal med Zelensky. Alltså. Och ja, vi kan ju läsa upp några reflektioner här som en flitig läsare har gjort då i sammanhanget. Ryssarna säger att ingen östutveckling om NATO, annars så blir det konsekvenser, så menar faktiskt Ryssland det. Det kan man ju faktiskt... Och det var alltså det som Putin sa 2007. Ja, och dessutom så sa man det då redan 1939 innan finska vinterkriget. Ta inte hit en massa människor som vill invadera oss liksom. Och man sa det även 91 naturligtvis. Ja. Det är ju det. Men hela den här storyn då, om man tittar med Finlands bildande, och det är värt att lägga lite energi på det här med vad som händer då 17 då, när det här blir självständigt och Mannerheim gör som han gör och han blir Mr. Finland och i kroppsbyggning eller på sig. Men inte riktigt i kroppsbyggning. Men han skaffar sig en kärring i alla fall. Det gjorde han. Och kärringen Gertrud, hon känns som hon har haft fingrarna i lite. Hon heter ju då mellannamnet Kalle då och sådär. Och Wallenberg i efternamn där. Och Adolf tyckte det var lika bra att åka upp där. Mitt under brinnande krig. Snackade lite med Gustav när han fyllde år helt enkelt. Och var det sånt säkerhetsläge bedömde de då. Så det var lämpligt för det helt enkelt. Vem vill missa Mannerheims 75-årsdag liksom? Ja, mitt under brinnande. Det är verkligen mitt i. Det är 42 alltså. Ja. Verkligen mitt i. Ja. Ja, det är klockrent. Alltså, och det är ju där den här inspelningen dök upp också. När de snackar på tågvagnen. Jag tänkte det finns nämligen inga inspelningar på Adolf Hitler överhuvudtaget. Som inte är då så att säga... Officiella tal. Det finns inga privata inspelningar när han pratar privat. Det finns bara när han officiellt... I den här järnvägsvagnen. Det är bara det. Och det här ska man tänka på i de här sammanhangen man diskuterar den här NATO-anslutningen. Det finns en historik bakom det här som är väl värd att känna till, alltså, som kommer fram till det här med Stella Polaris som vi snackar om. Det kommer fram till den här Helmut Ternberg som attaché i Tyskland. Det kommer upp med det här Stella Polaris när det gäller rollen för signalspaningen i Finland. I alla de här sammanhangen. Det är ju liksom som det är, va? Finlands sak är vår, helt enkelt. Så var det. Eller man kan dra det ett steg till och säga så här: Finland är vårt.
Så kan man säga också. Det är liksom mer velanderskt. Ja, precis. Alltså. Det är mer rak och kortare. Ja. Och Finland och Sverige är nu endast mjuka kapitalister och materialistiskt filosofiska nationer som resten av västra Europa. Putins Ryssland har bidat tid att återhämta sig uttryckligen varnat för den här östliga NATO-expansionen sedan 2009. Då ingen tog Putin på allvar. Nu är det något helt annat. Mm. Och ett NATO-medlemskap kommer att ändra på det här radikalt alltså. Ja, men så är det ju också. Ja. För allt som finns i Ukraina, där vilar också all skuld på NATO och deras oansvariga expansion. Att då förhålla sig till Ukraina med den nynazistiska ideologin som finns där är att utsätta sig för friktioner. Och det här med att den reguljära militären tar upp då ASO-bataljoner, de här Stefan Mandera-fansen då. Det är ju liksom bara vad det är. Ja. Och det är ingen bra grej alltså. Nej. Ja. Och vad ska vi säga? NATO-stadgan då reglerar medlemsstaternas åtaganden och gemensamma förhållanden i 14 paragrafer i Nordatlantiska fördraget från 49. Alltså det här är ju när kalla kriget uppstår då i de här sammanhangen. Och som sagt, det här har vi ju gått igenom på en föreläsning, vill jag minnas. Ja, faktiskt ordentligt. Jag har varit inne på det. Några gånger, ja. Nog räknat den här föreläsningen har vi gjort då 6 gånger. Va? Ja, ja. Som är... Och det här är ju en helt... speciell grej alltså. Mm. Och Ungern och Slovakien vill inte ha sanktioner mot Ryssland till exempel. Och de har sina energibehov som de ser ut. Och Tysklands stora verkstadsindustri i biltillverkningen är beroende av energin som de kom från Ryssland. Deutsche Bank rasar ihop, då rasar EU. Mm. Och om Europa inte vill ha mer friktion med Ryssland, ja, utan mindre friktion med Ryssland då, ja, hur ska de göra här egentligen? Vad kan det här bli för någonting? Ja, vad exakt. Är man med i NATO, då ingår man i hela målpaketet oavsett vad som händer till exempel i Moldavien. Ja, men så är det. Och man kan säga att här är ju den filmen jag delade där med den Scott Ritter, och han förstår ju jättebra. Den var jävligt bra. Ja, han förstår ju det här så att säga ur inom kulissen. Kulisserna alltså. Mm, mm. Det är en klockren analys alltså. Sen är det naturligtvis inte så lätt för en amerikan att sätta sig in i det här med Mannerheim och Wallenberg och de här turerna kring allt. Det blir för mycket alltså. Han har ju dessutom sitt att hålla reda på i det här. Det räcker inte så långt faktiskt. Och det får man ju ta en viss hänsyn till i de här sammanhangen. Och som sagt, man flinar lite glatt åt det här med Bono då, Kibono, och det här med att ha med sig hela produktionsgänget där och press och båda hela skiten då. Och så ner då en tunnelbana som är omgjord åt dig för, och så har vi hört rapporter om att ryssarna bombar ju dem med jämna mellanrum. Men Bono och The Edge då, gitarristen, de åker dit och gör en konsert liksom i... De skiter i ryska raketer. Och U2 förresten, var har de det namnet ifrån? Det är ett amerikanskt stridsflygplan. Så är det. Ja, och Kinas myndighet rensar ut 5 miljontals datorer. 50 miljoner datorer. Utländska datorer. Ja, konstigt. Tyckte de? Det kanske inte bara är Nvidia som använder sån teknologi som man kan... Kanske inte. Kan finnas andra. De har alltså byggt in spionfunktioner i utrustningen. Alltså. Du tror det är det? Nej, jag tror mest bara att det är förra års modell. De är omoderna. Ja, det kan vara. Ja, det är design. Jag tror det är mer design. Ja, visst. Det är för lite blinkande lampor på. Och nu är det så jävla dumt att de skriver ut själva, alltså att till eftervärlden att beskåda då, att svenska vapnet skjuter ner ryska stridsvagnen. Mm. Och det kan väl säga var lite beskrivande då, eller vad fan ska man säga. Det här med att man kan inte resonera utifrån ett perspektiv där det ens görs möjligt att någonting annat än den allmänna informationen som förmedlas av de ägare direktivstyrda opinionsbildningsmedierna. Det finns inte alltså. Mm. Om det nu skulle vara så här istället då att Vladimir Putin har rätt. Mm. Ryssland har rätt. Mm. Det är liksom, det här är den sakliga grunden och så vidare. Mm. Vad står vi då med det här hurrandet för att skjuta ihjäl rysk personal? Och så vidare. Vad hamnar vi då? På ett jävligt dåligt ställe. Det blir väl lite så. Det blir lite halvsurt. Det är ett jävla tjurigt ställe. Ja. Mm. Så är det. Det får man nog säga. Va? Mm. Och det kanske man ska ta och tänka lite på nu. Att man ska nog akta sig
mer än förut i alla fall, för att hålla på och ge uttryck för sådana här skit. Ja. Alltså. Och inte minst då med tanke på att än idag då så på SVT så hävdas det att det finns inga biolab i Ukraina. Nej. Trots att Victoria Nuland finns på film när hon blir utfrågad i vår senat eller kongress. Ja. Och liksom hon säger rätt upp, hon är ju den hon är. Ja. Liksom. Ja, det var så. Ja, nej, vi får verkligen hoppas att inte Putin har helt rätt. Ja, nej, det, nu är det som det är, kort sagt. Mm, det är klart. Och jag vet inte. Nu är ju Boris Johnson här redan den här dagen. Ja. Igår 14.54 så väntades han hit. Så det, ja, det är ju inte så mycket. Och, ska vi tippa att Eurovision står mellan Sverige och Ukraina? Alltså det är inte helt omöjligt. Det hålls ju i Italien, men, och där finns det ju mycket sump. Det är ju synd. Ja, det säger de ju. Ja. Men ja, det hade varit lite spännande om det stod mellan Sverige och Ukraina. Och det är ju nu på torsdag då. Ja, finalen. Men jag tror det. Det drar ju ihop sig här den här veckan. Alltså. Och dagen efter så kommer NATO-besked och ansökningsbesked. Ja. Och, nej, men det är väl spännande. Jag tror det. Så blir det. Med det, kära vänner, så får vi säga att vi har gjort vad vi ska för idag i alla fall. Ja, det kan vi säga. Ja. Och vi hoppas att vi syns på fredag. Mm. Och så får vi önska er en väldigt trevlig piglördag så här i solgasset på eftermiddagen. Mm. Ja, och tack för allt ni gör. Tack ska ni ha. Fantastiskt. Mm. Hej. Hej då.